frågor sen. Руслан, нам с вами предстоит поговорить о достаточно длительном времени, в рамках которого проходили эти события. Понятно, что сегодня мы все не успеем. Я бы тогда хотел, чтобы вы начали с рассказа о ваших первых контактах с Хасхановым. Ну, а потом я уже буду задавать какие-то дополнительные вопросы. В 2019 году, это было примерно в ноябре или в декабре месяце, мне позвонил Имран и сказал, что нам нужно встретиться, у него есть ко мне предложение. Det var 2019, november eller december. Då ringde Imran mig och sa att vi skulle behöva träffas och han har ett förslag. Через какое-то время мы с ним встретились. Vi träffades efter ett tag. И он мне рассказал, что в Европе скрывается человек. Och han sa att det är en person som gömmer sig i Europa. Не называя место, где именно, не называя имени. Han har inte namnt den här personen vid namn och han har inte sagt var. Который должен крупную сумму денег его хорошему знакомому. Och den personen är skyldig ett stort belopp till hans bra vän. Также он сказал, что совсем недавно пришла информация, что один человек живет на том районе, где живет должник, и он его видел. Och dessutom så berättade han att det har kommit nyligen information om att det är en person som bor i samma område som den här personen som är skyldig pengar och den här personen har sett honom. Но, как он сказал, они этому человеку доверять не могут, и нужно, чтобы доверенные люди поехали и добыли доказательства того, что человек присутствует там. Men han sa även att de kan inte lita på den här personen som lämnade information och därför tyckte han att det skulle vara några förtroendeingivande personer som ska åka dit och samla infot. За это все он сказал, что я получу 10 тысяч евро, плюс пока я ожидаю готовность документов, мне тоже будут выдаваться деньги. Och så berättade han att jag kommer att få för all det här 10 000 euro och under tiden jag väntar på handlingen kommer jag också få pengar. Визу они сказали, что сделают все сами. Han sa att de kommer att ordna visum själva. И я сказал, что мне нужно подумать. Я сразу не ответил на это предложение. Jag sa att jag behöver tänka på det så jag har inte tackat ja till det erbjudande på en gång. И при той же встрече я у него спросил, почему он не поедет сам и почему предложил это именно мне. Och vid samma tillfälle så frågade jag honom dels varför han inte kan åka dit själv och dels varför har han erbjudit det just mig. Он сказал, что человек, который находится в Европе, он чеченец. Han svarade att den personen som befinner sig i Europa är en tjetjen. И если на районе этот чеченец встретит Имрана, либо другого чеченца, он соберет сразу вещи и уедет. Och om den här tjetjenen då kommer att träffa där han bor Imran eller någon annan tjetjen så kommer han genast att plocka sina grejer och åka därifrån. Сказал, ты нужен для того, чтобы этот человек не уехал. Ты не кавказец, ты тем более не чеченец. И если ты даже на районе встретишься с должником, он ничего не заподозрит. Och då sa han att det är just därför du kommer in i bilden för att du är inte från Kaukasus, du är definitivt inte tjetjen och det är därför
du behöver åka dit för att även om gäldenären kommer att träffa dig där i området så kommer han inte bli misstänksam. Все, после этого разговора мы разъехались. Я какое-то время подумал. Sen åkte vi varsin väg efter det här och jag hade någon betänketid. Ну, и решил, что соглашусь, потому что для себя я не увидел ничего плохого в этом. Och till slut så har jag resonerat mig fram att jag tackar ja till det här erbjudandet för att jag tyckte inte att det skulle skada mig på något sätt. В правдивость этой истории я поверил сразу, потому что я знаю, что Имран зарабатывает себе на жизнь тем, что к нему обращаются люди, которых каким-то образом обманули на деньги. Och att den här historien är sann tyckte jag, det väckte liksom inga tveksamheter för att jag känner till att Imran tjänar pengar på det sättet. Att de personerna som på något sätt har blivit blåsta på pengar vänder sig till honom. Вот, эти люди к нему приходят, рассказывают свою проблему. De här personerna då kommer till honom, berättar om sina problem. Он находит должника, который должен деньги, забирает с него нужную сумму, часть оставляет себе и часть отдает заказчику. Och han då hittar gäldenären och tar det beloppet som personen är skyldig. Tar sin del och sen lämnar beloppet vidare till borgenären då. Я сам с этим вопросом к нему обращался, и он мне помог. Jag har själv haft det problemet och vänt mig till honom och fick hjälp. Поэтому в правдивости этой истории у меня вообще не возникло никаких сомнений. Så jag tvekade inte en sekund på att det som han presenterade var sant. Через какое-то время он позвонил, сказал, что согласен. Вы позвонили? Да, Jag ringde till honom och efter ett tag och sa att jag går med på det. Он сказал хорошо и на какое-то время потом пропал. Och då sa han okej, bra. Och sen så var han borta ett tag. Количество дней, на какое он пропадал, этого я ничего не помню. Jag kan inte säga hur länge var han borta. Потом через какое-то время он позвонил, сказал, что я должен ему привезти свой паспорт. Efter ett tag ringde han igen och sa att jag måste ge honom mitt pass. Я ему отвез в тот день паспорт. Jag körde mitt pass till honom samma dag. И в этот день он мне dal какую-то сумму денег. Я сумму не помню, помню, что были евро. Och den dagen överlämnade han mig pengar. Nu kommer inte jag ihåg hur mycket det var, men jag vet att det var i euro. И сказал, что о поездке я не должен ни одному человеку говорить. Och sen sa han även att jag får inte nämna den här resan till någon överhuvudtaget. Не должен говорить, куда я еду, не должен говорить, зачем я еду, и тем более, что еду с ним. Och jag ska inte nämna till någon vart jag ska åka, varför, och jag ska definitivt inte nämna att jag ska åka dit med honom. Также он сказал, что своей жене я должен сказать, что я еду в другой регион России по своей работе. Och sen så sa han att till min hustru ska jag berätta att jag åker någon annanstans i Ryssland och det har med mitt arbete att göra. Потом на какое-то время у нас связь снова пропала. Sen så har inte vi haft kontakt ett tag. Потом через какое-то время он позвонил и сказал, что я срочно должен приехать в Чечню. Och ett tag senare ringde han igen och sa att jag måste åka till Tjetjenien omedelbart. Он мне скинул электронный билет на самолет.
Han har mejlat över till mig elektronisk biljett, flygbiljett. И я полетел в Чечню. В аэропорту он меня встретил, Jag flög till Tjetjenien, han mötte mig på flygplatsen отвез на квартиру. och skjutsade mig till en lägenhet. На квартире он сказал, что я должен сидеть и никуда не выходить. I lägenheten sa han att jag ska sitta kvar i den och jag får inte lämna lägenheten. Потом закрыл меня снаружи и уехал. Och sen så låste han mig alltså han låste dörren och körde sin väg. Какое-то количество я просидел дней в квартире, но сколько я просидел, я не помню. Jag har suttit några dagar i lägenheten men jag kommer inte ihåg hur många dagar. Он каждый день мне привозил еду, ну и sидел со мной примерно полчаса, может быть, час. Han återkom varje dag med mat till mig och har varit där i lägenheten med mig en halvtimme, en timme. Потом, через какое-то время он приехал, сказал, чтобы я собрал вещи, и мы поехали с ним в банк. Efter ett tag så kom han och sa att jag skulle packa alla mina grejer och vi åkte till en bank. Это было там же, в Чечне. Det var också i Tjetjenien. Он привез меня к банку и объяснил, что я должен зайти в этот банк, Han körde mig till banken och förklarade att jag måste gå in på banken открыть на свое имя счет, och öppna ett konto i mitt namn. зачислить туда деньги, которые он мне дал. Это было примерно 300 тысяч рублей. Och sätta in på det här kontot det beloppet som han lämnade till mig och det var ungefär 300 000 rubel. Затем я должен был взять справку о том, что на счету лежат деньги. Och sen så skulle jag även hämta intyg att det finns pengar på kontot. Сразу же после получения справки мне нужно было эти деньги снять. Så fort jag skulle ha fått intyget så skulle jag tagit ut de pengarna från kontot. Я пошел в банк, сделал все, как он сказал. Jag gick in på banken, gjorde precis så som han sa. Потом мы с ним поехали в фотосалон. Och efter det så åkte vi till fotografen. В фотосалоне меня сфотографировали. Där fotades jag. Для чего-то он сделал, чтобы я был в костюме. Av någon anledning så fick jag ha på mig en kostym. Фотографии распечатали, и он эти фотографии забрал. Vi tryckte ut de här fotona och sen så tog han fotona med sig. Фотографии, как он сказал, нужны были для оформления визы. Och som han sa att de här fotona behövdes för att utfärda visum. Потом он меня отвез в аэропорт, и я улетел в Москву. Efter det så skjutsade han mig till flygplatsen och jag flög till Moskva. Какое-то время от него не было новостей никаких. Sen under en viss tid så har inte jag hört någonting från honom. Через какое-то время он позвонил и сказал, что я должен поехать в посольство Италии и сдать отпечатки. Efter ett tag ringde han och sa att jag måste åka till Italiens ambassad för att lämna fingeravtryck. Только тогда я узнал, что я лечу именно в Италию. Och det var då jag fick reda på att jag ska flyga till Italien. Он мне объяснил, как мне нужно все это сделать, что мне нужно просто на проходной в посольстве показать свой внутренний паспорт, зайти и сдать отпечатки. Och han berättade att vid receptionen på ambassaden så måste jag visa mitt inrikespass och komma in och lämna fingeravtryck. Я поехал в посольство, все сделал, и на какое-то время снова у меня связи не было с Имраном. Jag gjorde det, jag åkte till ambassaden, gjorde precis som han sa och sen så försvann han igen. Потом прошло снова какое-то время, он снова мне позвонил, и мы встретились с ним. И в тот момент он отдал мне паспорт, и там уже стояла виза в Италию. Efter ett tag ringde han igen. Vi
träffades och då lämnade han passet till mig och i det passet fanns italienska visumet. При той встрече он мне снова дал деньги. Это тоже были евро, но сумму я не помню. Vid det tillfället så lämnade han pengar till mig igen. Det var också euro, jag kommer inte ihåg beloppet. Сказал, что часть я могу оставить жене, а остальное взять в Европу. Och han sa att en del kan jag lämna till min hustru och en del ta med mig till Europa. Ну и сказал, чтобы я собрал свои вещи и ждал дальнейших указаний. Han sa även att jag skulle packa mina grejer och vänta på hans instruktioner. Я собрал вещи и 2 или 3 дня сидел, ждал, пока он мне скинул билет в Милан. Jag packade mina grejer och väntade 2 eller 3 dagar och sen så mejlade han en biljett till Milan. Именно тогда я узнал, что я лечу именно в Милан. Det var då jag fick reda på att jag ska flyga till Milano. Он никогда мне не говорил. Я задавал ему вопросы, конечно же, куда я лечу. Jag ställde givetvis frågorna tidigare vart jag skulle flyga. Он всегда говорил, что меньше знаешь, лучше спишь. Men han sa hela tiden att ju mindre du vet, desto bättre. Ну и когда он скинул билет в Милан, он написал, что когда я буду в аэропорту Милана, я должен с ним связаться. Och när han mejlade biljetten då skrev han även att jag måste kontakta honom när jag skulle väl vara på plats i Milano, på flygplatsen i Milano. Я прилетел в Милан и написал ему, что мне делать дальше. Jag kom till Milano och skrev till honom vad ska jag göra? Тогда он мне скинул адрес гостиницы в Милане. Då skickade han adress till ett hotell i Milano. Сказал, что там номер оплачен, я могу ехать. Och sa att rummet är förbetalt och jag kan åka dit. Ехать в гостиницу, оставить вещи и пока гулять по городу, проводить время так, как мне хочется. Åka dit, lämna mina grejer på hotellet och sen så kan jag göra vad jag vill. Gå runt i stan typ. 2 дня я гулял по Милану. I 2 dagar har jag promenerat i Milano. На второй день он мне скинул билет в Копенгаген. Och sen ett par dagar senare så skickade han till mig biljett till Köpenhamn. Я был очень удивлен, потому что я был в Европе первый раз, и я не знал, что с визой в одной стране я могу ездить по всей Европе. Jag var jätteförvånad för att det här var första gången för mig i Europa och jag hade ingen aning att om man har visum till ett land i Europa så kan man använda den för att komma till något annat land. Он меня успокоил, сказал, лети в Копенгаген, ничего страшного не произойдет. Men han lugnade ner mig och sa flyg till Köpenhamn, det kommer inte inträffa något konstigt. И как я буду в Копенгагене, я должен с ним снова связаться. Och så fort du kommer till Köpenhamn, sa han, så måste du kontakta mig igen. Можно воды попросить? Skulle jag kunna be om lite vatten? Ja, vi har inte vatten här i salen. Men hämtar du något vatten? Сейчас вам принесут. Ну, мне можно продолжить? Ska jag fortsätta? Продолжайте. Он мне скинул билет до Копенгагена, и на следующий день я полетел в Копенгаген. Som sagt, han skickade biljetter till Köpenhamn och dagen efter flög jag till Köpenhamn. Когда я прилетел в Копенгаген, Ska inte alla domare vara närvarande? Ja, jo, jag tycker det. Подождите, пожалуйста, подождем заседателя.
Och då fick du en biljett till Köpenhamn. Скинул билет в Копенгаген, И я вылетел в Копенгаген. och jag flög till Köpenhamn. С аэропорта я ему написал, что я нахожусь в аэропорту. När jag väl var på flygplatsen så skrev jag till honom att jag är på plats. Он написал, что теперь я должен с Копенгагена ехать в Стокгольм. Och han skrev att jag måste åka från Köpenhamn till Stockholm. Он объяснил, что поезда в Стокгольм едут прямо от аэропорта. Och han sa att tåg till Stockholm avgår direkt från flygplatsen i Köpenhamn. Он мне скинул адрес гостиницы в Стокгольме, в которую я должен был заселиться по приезду. Och sen så skickade han adressen till ett hotell i Stockholm som jag skulle checka mig in på. Сказал, чтобы я свой личный телефон отключил, вытащил с него сим-карту. Sen så sa han också att jag ska stänga av min privata telefon eller ta ut simkortet. Сказал, что там в гостинице он меня найдет, чтобы я его там ждал. Och sa även att jag skulle vänta på honom på det här hotellet och han hittade mig på hotellet. Я написал, что я все понял, и спросил у него насчет билета на поезд. Och jag skrev till honom att okej, jag har uppfattat, men frågade angående tågbiljetten. Он мне сказал, что я могу ехать без билета на поезде, потому что проверяющие там редко проверяют билеты. Och han sa att jag behöver inte ha en biljett för att det är ytterst sällan man kontrollerar biljetter på den här sträckan. Объяснил, что даже если к тебе подойдет проверяющий, мне нужно заплатить просто 100 евро штраф и спокойно ехать дальше. Och förklarade att även om jag blir kontrollerad och om det är så att de upptäcker att jag inte har någon biljett så är det ingen fara utan jag måste bara betala 100 euro. Att jag måste bara betala 100 euro i böter och sen fortsätta åka. Я ему сказал, что я так ехать боюсь, потому что я, во-первых, в чужой стране. Och jag sa att jag är rädd att åka på det sättet. Dels för att jag befinner mig i ett annat land. Ну и во-вторых, я никогда без билетов не ездил ни на чем. Och för det andra så har jag aldrig åkt någonsin någonstans utan giltig biljett. После долгого диалога, я уже не помню, что он писал точно. Он сказал, что сиди, жди в аэропорту, я тебе скину билет. Och vi smsade fram och tillbaka. Det var liksom ganska så långt pågående mässande. Och till slut så sa han okej, vänta på flygplatsen så skickar jag en biljett till dig. Я всю ночь просидел в аэропорту, и утром он мне скинул билет до Стокгольма. Jag har suttit hela natten på flygplatsen och på morgonen skickade han biljetten till Stockholm. Телефон я свой отключил, вытащил с телефона сим-карту. Jag stängde av min telefon, tog ut simkortet. Заранее посмотрел, где находится эта гостиница. Jag kollade i förväg var hotellet ligger. Ну и потом, когда приехал в Стокгольм, нашел эту гостиницу, Sen kom jag till Stockholm, hittade hotellet. заплатил наличными за комнату, Betalade kontant för rummet. оставил вещи и пошел гулять на улице. Lämnade mina grejer där och gick på en promenad. Потом вернулся в гостиницу, переночевал. Sen kom jag tillbaka till hotellet, övernattade. И утром проснулся от того, что стучат в дверь. Och på morgonen vaknade jag av att det var någon som knackade på dörren. Открываю дверь, за дверью стоит администратор гостиницы и Имран.
Och jag öppnade dörren och när jag öppnade dörren så såg jag att det var någon hotellpersonal som stod där och även Imran. Имран вошел в комнату. Imran kom in i rummet. Ну, перед тем, как он вошел, администратор меня спросил, к тебе пришел друг, он говорит, что он твой друг, ты его знаешь? Я сказал, да, я его знаю. Men innan dess, den här personalen frågade mig att den här personen påstår att han är din kompis. Känner du honom? Då sa jag ja. Потом я умылся, оделся, и мы пошли на улицу. На улице он мне показал, где находится магазин электронной техники. Jag tvättade mig, klädde på mig och vi gick ut. Och väl ute så visade han mig någon elektronikaffär. Сказал, что мне нужно пойти сейчас в этот магазин, купить недорогой телефон, но с более-менее хорошей камерой. Han sa att jag ska gå in i den här affären och köpa en telefon. Telefonen skulle inte vara så dyr, men den skulle ha en bra kamera. Указал место через час, в котором мы должны будем встретиться. Och sen sa han var vi skulle träffas en timme senare. Я пошел в магазин, приобрел телефон. Jag gick in i affären, köpte telefonen. Через указанное время мы встретились с Имраном. Och vi träffades enligt överenskommelse med Imran. И тогда он мне дал местную шведскую сим-карту. Och då överlämnade han till mig ett svenskt simkort. Объяснил мне, где и как мне пополнить баланс этой сим-карты. Och förklarade hur jag kan ladda pengar på det här kortet. И сказал, что вечером мы встретимся в гостинице. Och sen sa han även att vi skulle träffas på hotellet på kvällen. Вечером мы с ним встретились, и моя комната была для одного человека. Мы с ним взяли комнату для двоих человек. Vi träffades sen på hotellet. Jag bodde i ett enkelrum. Och då bokade vi dubbelrum istället. В этой гостинице мы провели или одну ночь, или две ночи, я не помню точно. Och så tillbringade vi antingen en eller 2 nätter på det här hotellet. Jag minns inte exakt. Каждый день мы ходили, гуляли по Стокгольму. Он сам по себе гулял, я сам по себе. Он никогда рядом со мной не держался. Vi gick ut och promenerade i Stockholm varje dag, men var för sig. Han brukade aldrig vara nära mig. Потом, через какое-то время, он мне сказал, что мне нужно ехать в Сэндвикен, Och sen efter ett tag sa han till mig att jag behövde åka till Sandviken забрать оттуда машину. och hämta en bil därifrån. Он показал на карте, где находится Сэндвикен. Он объяснил, как мне доехать до Сэндвикена. Han visade på kartan var Sandviken ligger och förklarade för mig hur jag skulle ta mig dit. Скинул мне фотографию машины. Han skickade även en bild på bilen till mig. На следующий день я поехал за машиной. Dagen därpå åkte jag för att hämta bilen. Машину нашел в указанном месте в Сэндвикене. Och jag hittade bilen på den plats i Sandviken som han visat för mig. И ждал, пока он даст мне сигнал, что нужно ехать за ним в Стокгольм обратно. Och väntade på att han skulle säga att det var okej att åka tillbaka till Stockholm. Пока я ждал, я поехал на мойку и ездил, я не помню, где я ездил, по Сандвикену где-то катался. Så medan jag väntade så åkte jag till en biltvätt och sen körde jag bara runt någonstans i Sandviken. Ближе к вечеру он мне написал, что мне нужно приехать в Стокгольм за ним.
Och sen någon gång mot kvällen så skrev han att jag behövde komma till Stockholm och hämta honom. Я поехал в Стокгольм, Jag åkte till Stockholm. забрал его, и тогда он мне показал место в Евле, где жил Тумсо. Jag hämtade honom och det var då som han visade den plats i Gävle för mig där Tumso bodde. И сказал, что сейчас мы должны поехать туда. Han sa, nu måste vi åka dit. Мы поехали в сторону Евли, где-то по дороге остановились, чтобы, я не помню, или перекусить, или на заправке где-то остановились. Ja, så vi körde mot Gävle och så någonstans på vägen så stannade vi antingen för att äta eller tanka. Så det var på en bensinstation. И тогда он в телефоне открыл YouTube-канал, Då öppnade han en YouTube-kanal på sin telefon. там была фотография Тумсо. Där fanns det en bild på Tumso. Он мне показал эту фотографию, видео и спросил меня, знаю ли я этого человека. Han visade den bilden och även en video för mig och frågade om jag kände den här personen. Я сразу Томсо не узнал, потому что очень давно я небольшой отрезок его видео посмотрел и перестал смотреть, потому что в России даже эти видео опасно смотреть. Så jag kände inte igen honom med detsamma, men så jag hade ju sett en kort del av någon video hans video någon gång för jättelänge sedan, men jag tittade bara en väldigt kort stund och sen slutade jag, eftersom i Ryssland är det så att det är farligt att titta på sådana saker. Я Имрану сказал, что лицо мне знакомое, но я действительно не сразу понял, кто это. Jag sa till Imran att jag kände igen ansiktet, men jag kunde verkligen inte förstå direkt varifrån jag kände igen honom. Ну, он сказал, что вот этот человек скрывается здесь, в Евле. Och han sa, den här personen håller sig gömd här i Gävle. Этого человека мы должны запечатлеть на фото, на видео. Och den där personen behöver vi fotografera och filma. И в этот же день мы поехали в Евле. Он мне показывал район. С районом он уже был ознакомлен заранее, потому что он без навигатора показывал, куда мне ехать. Och samma dag åkte vi till Gävle och han visade området för mig och han hittade i området. Han var redan förberedd och liksom kunde visa vägen för mig utan GPS. Потом мы выехали на трассу Е4 и ездили туда-сюда. Så körde vi ut på E4 och åkte fram och tillbaka. Я не помню, где мы ездили, но Jag minns inte var vi körde. мы не поехали в гостиницу точно. Мы долгое время не были в гостинице. Vi åkte inte till hotellet så mycket var säkert. Så vi var borta från hotellet en längre tid. Несколько дней мы возвращались в Евле, на район, где жил Тумсо. Så under några dagar så återkom vi till Gävle, till det område där Tumso bodde. Сначала я снимал полностью дорогу от дома. Мне Имран сказал, что первый подъезд, что от этого подъезда мне нужно снять полностью дорогу до супермаркета. Så i början så filmade jag hela vägen från huset och Imran sa till mig att det skulle vara första trappuppgången. Så från porten och till ett storköp. И от
От дома до ресторана, в который ходил Тумсо. Sen från huset till den restaurang som Tomso brukade besöka. Я спрашивал у него, откуда они все это знают. Så jag frågade honom varifrån de visste det där. И он мне всегда и до последнего дня говорил, что есть человек, который живет в этом же Евле, на этом же районе. Och alltid som in i det sista brukade han förklara för mig att det fanns en person som bodde i Gävle och i samma område. И поэтому этот человек, он знаком с Тумсо, Och den där personen, han känner Tomso и он сам эти все записи не может сделать. och kan inte göra alla de här inspelningarna själv. И несколько дней я ходил, снимал все пути, которые он мне объяснял снимать. Och så i några dagar gick jag runt och filmade alla vägar som jag blev tillsagd att filma. Очень долгое время мы находились в машине. Vi tillbringade väldigt mycket tid i bilen. Постоянно я просил его, чтобы мы поехали в гостиницу. Jag bad honom hela tiden om att vi skulle åka till hotellet. Он говорил, что в гостиницу нельзя ехать, Han sa att vi inte fick åka till hotellet. что рано или поздно этого человека убьют, Att den där personen skulle bli dödad förr eller senare. и наши данные не должны нигде фигурировать. Och vi skulle inte skylta med våra uppgifter någonstans. И поэтому мы долгое время находились в машине Och постоянно. därför fick vi tillbringa så mycket tid i bilen hela tiden. Потом в один из дней он сказал, что Тумсо собирает вещи, что он собирается уезжать с этого места. Sen en dag sa han att Tomso höll på att packa sina saker, att han skulle flytta från området. Теперь наши планы изменились, и нам нужно убить Тумсо. Och då ändrades våra planer och vi skulle döda Tomso. С этого момента вся моя жизнь перевернулась. Och det där ögonblicket vände hela mitt liv upp och ner. Я сразу отказался, я сказал, что в этом участвовать я не буду. Jag vägrade blankt. Jag sa att jag inte tänkte delta i det. Он сказал, что мне именно убивать не нужно. Мне нужно просто, встретившись с Тумсо на улице, нанести ему удар rukой. Och han sa att jag inte behövde döda själv utan jag skulle bara träffa Tomso någonstans på gatan och utdela ett slag med handen mot honom. Чтобы он потерял сознание. För att han skulle bli medvetslös. Потом уже Имран сам подбежит и сделает все, что нужно. Och sen skulle Imran komma springande och göra allt som behövdes. Я отказывался это делать. Jag vägrade att göra det. Сказал, почему он сам этого не сделает. Jag sa, varför kan du inte göra det själv? Он сказал, что он даже и близко не сможет подойти к Тумсо. Ja, han sa att han inte ens kunde komma i närheten av Tomso. Именно для этого ему нужен я. Och det är ju därför som han behövde mig. Сначала он спокойно убеждал меня, чтобы я ему помог. I början försökte han att övertyga mig lugnt att jag skulle hjälpa honom. Потом он перешел на угрозу. Sen började han hota. И сказал, что он людям дал свое слово, и свое слово он
сдержит, несмотря ни на что. Han sa att han har lovat vissa personer att göra det och han kommer att hålla sitt löfte till vilket pris som helst. У нас были очень долгие диалоги. Så vi hade väldigt långa diskussioner. Я не готов брать на себя такой грех, поэтому я был не согласен с ним. Jag var inte beredd att ta på mig en sån synd, så jag var inte överens med honom. В итоге, после долгих разговоров, мы сошлись на том, что я, встретившись с Томсо на улице, просто изображу из себя фаната и разговором отвлеку его, чтобы Имран смог к нему подкрасться и ножом сделать все. Och i slutändan, efter många och långa samtal, kom vi överens om att jag bara skulle träffa Tumso på gatan någonstans, spela en fan till honom och så avleda honom med ett samtal. Och under tiden skulle Imran komma smygande och döda honom med en kniv. В один из дней, я уже, честно, я не помню всю последовательность этих дней. Så en dag, och för att vara ärlig så minns jag inte exakt vad som hände vilken dag. Для меня это действительно тяжелое время, и я действительно не помню, сколько я дней здесь был, всю последовательность дней я не помню на самом деле. Och det var ju verkligen en svår tid för mig. Jag minns verkligen inte hur många dagar jag tillbringade det och vad som hände vilken dag och vilken förordning. В один из дней он все-таки сказал, что мы можем поехать в гостиницу и отдохнуть. Och en av dagarna sa han i alla fall att vi kunde åka till hotellet och vila oss. Сказал, что там все оплачено, мы можем просто ехать отдыхать. Han sa att allting var betalt, vi skulle bara åka dit och vila. Мы с ним приехали в гостиницу. Så vi kom till hotellet, han och jag. Перед входом в гостиницу он мне дал ID-карту Латвии. Och utanför ingången till hotellet fick jag ett lettiskt ID-kort av honom. В ней была моя фотография, данные были Максим. Эта ID-карта фигурировала, я не помню. Och det var ju mitt kort, mitt foto på det här ID-kortet. Men när det gäller namnet så stod det Maxims någonting, men det fanns med här. Сказал, что это имя я должен выучить и на ресепшене его назвать это имя. Och han sa att jag skulle lära mig det namnet utan till och uppge det i receptionen. И сказать, что я оплатил комнату на 2 ночи. Och jag skulle också säga att jag hade betalat ett rum för 2 nätter. Все, мы с ними зашли в гостиницу, я назвал имя, я сказал, что я оплатил все. Och det var allt. Vi gick in på hotellet, jag uppgav det namnet och sa att jag hade betalat för allting. Администратор сразу нашел бронь и заселил нас в комнату. Administratören hittade bokningen med detsamma och vi fick ett rum att bo i. В этой комнате Имран потребовал мои банковские карты. Och väl inne på rummet så krävde Imran att jag skulle ge honom mina bankkort. Он их сфотографировал и кому-то отправил. Han fotograferade av dem och skickade till någon. И сказал, что завтра я должен поехать в Копенгаген и снять все деньги, которые придут на карты. Och han sa att dagen därpå skulle jag åka till Köpenhamn och ta ut alla pengar som skulle komma till korten. На следующий день я поехал в Копенгаген. Там же в аэропорту снял что-то около 3000 евро, по-моему, было. Och
dagen därpå åkte jag till Köpenhamn och direkt på flygplatsen tog jag ut pengar. Jag tror att det rörde sig om cirka 3000 euro. Потом вернулся обратно в эту гостиницу. Sen kom jag tillbaka till samma hotell. Мы пробыли еще одну ночь там. Vi tillbringade en natt till där. Потом мы поехали в Икею. Och sen åkte vi till Ikea. В Икее он мне сказал, что я должен зайти в Икею и купить нож. Och på Ikea sa han att jag skulle gå in på Ikea och köpa en kniv. Нож должен быть не хрупким, а таким, которым разделывают мясо. Och han sa att kniven skulle vara robust, alltså en kniv som det går att stycka kött med. Но помимо ножа я должен был взять, как он сказал, возьми разделочную доску, возьми какие-нибудь инструменты в машину, возьми, ну, всяких мелочей. Создать такое впечатление, что ты закупаешься домой. Och förutom den här kniven skulle jag även köpa en skärbräd och sen sa att jag skulle köpa lite verktyg till bilen, alltså så att man skulle, lite små saker för att man skulle få en känsla av att jag handlar saker som jag behöver hemma. Я пошел в Икею, купил все, что он мне сказал, но вместо одного ножа я ему купил 2 ножа, потому что я не знаю, какой нож ему нужен был. Jag gick till Ikea, köpte allt jag blivit tillsagd, men istället för en kniv köpte jag 2 knivar som jag inte visste vilken kniv han ville ha. У меня получился большой икеевский пакет покупок. Så det blev ju en stor Ikea-påse. Этот пакет я отдал Имрану, и он с этого пакета сразу же достал ножи. Jag överlämnade påsen till Imran och han tog ut knivarna med detsamma. Пакет он поставил в багажник, а ножи он спрятал под сиденье сзади, где он сидел. Och påsen stoppade han i bagageluckan men knivarna la han under baksätet där han satt. Потом мы снова какое-то время катались, то возвращались в Евле, то в Стокгольм ездили. Så åkte vi runt ett tag till. Ibland kom vi tillbaka till Gävle, ibland åkte vi till Stockholm. Было несколько раз, что я его в Стокгольме отвозил в Стокгольм, а сам выезжал за пределы Стокгольма и ждал его на стоянке. Och det hände ju att jag körde honom vid några tillfällen till Stockholm, lämnade honom där och så körde jag ut och väntade på någon parkering utanför Stockholm. В один из дней Имран сказал, что завтра должен Тумсо выйти на улицу. Och en dag sa Imran, imorgon kommer Tumso ut på gatan. Он пойдет либо к этому другу, либо в магазин. Antingen ska han till en vän eller till affären. И нам нужно будет заснять Тумсо, потому что Och vi skulle behöva filma Tumso. я не знаю всех подробностей, но мы очень долгое время были здесь, в Швеции. Jag kan inte alla detaljer, men vi var i Sverige under lång tid. Я даже не знаю, зачем им понадобилось, чтобы мы сняли Тумсо. Och jag vet inte ens varför vi skulle behöva filma Tumso. Мы рано утром поехали в Евле. Vi åkte till Gävle tidigt på morgonen. Он сказал, что я должен встать за домом, за противоположным домом и ждать, пока Тумсо уедет.
Han sa att jag måste ställa mig bakom huset mitt emot och vänta på att Tomse skulle komma. Мы рано утром поехали. Vi åkte dit tidigt på morgonen. Я встал за домом и ждал. Я снимал каждого человека, кто выходит из подъезда. Jag ställde mig där bakom huset och filmade varenda människa som kom ut ur porten. И тогда вышел Томсо. Och då kom Tomse ut. Я его заснял на видео, и Jag videofilmade honom. видео отправил Имрану. Ну, я постоянно ходил по району, снимал видео и всегда отправлял их Имрану. Och skickade då video till Imran. Och så gjorde jag hela tiden. När jag videofilmade där i området så skickade jag video till Imran. Я не помню, в какой день. Jag kommer inte ihåg vad det var för dag. Его снова нужно было увезти в Стокгольм, Кого visste? Имрана. Och då skulle jag skjutsa Imran till Stockholm igen. Я его увез в Стокгольм, а сам поехал, как обычно, я уезжал со Стокгольма, поехал на парковку, возле которой находится гостиница, в которой мы проживали. Och sen så skulle jag köra iväg. Och jag gjorde så som jag brukade göra. Jag körde till parkeringen vid det här hotellet som vi bodde i. На этой парковке я долгое время сидел, думал, что мне делать. Jag satt länge på den här parkeringen och funderade på vad ska jag göra? Единственное, что пришло мне в голову, я вытащил эти ножи из-под сидения, воткнул их в землю под кустами. Det enda jag kom på det var att jag tog ut de här knivarna och jag stoppade in dem i jorden vid buskarna där. Ну, вчера прокурор сказал, что ножи не нашли, или мой адвокат сказал, я не помню. Igår, om det var åklagare eller om det var min försvarare som sa att knivarna hittades inte. И я думаю, что ножи не нашли, потому что я их воткнул не в землю, а в снег, потому что там, возможно, был снег в то время, я не помню. Och jag funderade på det och kom på att det kan faktiskt vara så att det var snö. Och jag stoppade in dem i snön och det var därför de inte hittades senare. Я эти ножи прятал не для того, чтобы за ними вернуться. Я от них избавлялся. Также Jag gömde de här, det var inte så att jag gömde knivarna där för att återvända till dem vid senare tillfälle, utan jag har gjort det för att bli av med dem. Также я вытащил этот пакет икеевский из багажника и поставил там же рядом. Och Gustav? Да. Dessutom tog jag ut påsen, den här Ikea-kassen, och jag ställde den där bredvid vid buskarna. Я это все сделал для того, чтобы я побоялся, что человека убьют этими ножами, и потом по камерам будет видно, что это все приобретал я. Och jag var rädd att om i fortsättningen någon person kommer att dödas med hjälp av de här knivarna, så skulle man kunna kolla på övervakningskameror och ta reda på att det var jag som handlade dem. Я от всего этого избавился и написал Имрану, что договор, который между нами был, я его полностью выполнил, что деньги мне за это не нужны. Och sen så skrev jag till, när jag har blivit av med alla de här grejerna, så skrev jag till Imran att den överenskommelsen som vi har haft, det har jag fullföljt och jag behöver inte ha några pengar för det. Написал, что машину я поставлю в то же место, где ее взял, и возвращаюсь в Россию.
Och sen skrev jag att jag ställer bilen på samma ställe som jag har hämtat bilen på och jag återvänder till Ryssland. Потом я отвез машину, поставил ее точно на то же место, где она стояла. Sen så körde jag bilen och ställde bilen exakt på samma ställe som den stod tidigare på. Потом я вернулся в Стокгольм. Och sen åkte jag tillbaka till Stockholm. И я точно не помню, я провел в отеле либо 1 день, либо 2 дня. Sen minns jag inte riktigt om jag var på hotellet 1 dag eller 2 dagar. Я во время допросов говорил, что я провел 1 день, но сотрудник полиции мне после того, как они проверили информацию, сказал, что я там был 2 дня. Under förhöret så berättade jag att jag var på hotellet 1 dygn. Men polisen efter att de har kontrollerat informationen sa till mig att det var 2 dygn. Я это говорю к тому, что у меня нет умысла обманывать или что-то скрывать, потому что все, что я рассказал, это все подтвердилось. Varför jag tar upp det? För att jag vill säga att jag har absolut inte någon uppsåt att dölja någon information och allt som jag har berättat gick att bekräfta. После Стокгольма я вернулся в Копенгаген, и из Копенгагена я полетел в Москву. Efter Stockholm återvände jag till Köpenhamn och flög från Köpenhamn till Moskva. Där slutar vi för idag, va? Так, давайте на Utmärkt. сегодня закончим. Прекрасно. Då samlas vi imorgon klockan 9, va? Завтра мы с вами собираемся здесь в 9 утра. Det är samma sal. Ja, det är Man kan lämna- information. Yes, yes. Hej då. Hej då. Tack för idag. Vi är klara. Ja, en fråga bara. Går det bra att lämna sina saker och så här idag? För vi har ju förhandling imorgon också. Ja, men vad bra. Jag tänker att om det är så att försvararna så vill lämna sina... åklagarna. Ja, okej. Jag hade skrivit ut några utgifter och jag glömde berätta det för dig. Jag gick till det.
Ja, det går bra. Så, tack för idag. Hej, hej. Ja, det betyder redo. Så, tack för idag. Ja. Всем доброе утро. Ja, god morgon till alla. Я прилетел в Москву, поехал домой. Jag kom till Moskva och så åkte jag hem. Жене я сразу же сказал, чтобы собирала вещи, Och då sa jag till min hustru med detsamma att hon skulle packa. и сказал, что в ближайшее время мы переедем в другой регион России. Sa att du skulle flytta till en annan region i Ryssland den närmaste tiden. Ну и пока сам занимался поисками работы, поисками квартиры, куда переедем. Och så höll jag på med att söka jobb och söka bostad på den ort dit vi skulle flytta. В один из дней в мою квартиру постучали. Så en av dagarna så knackade man på dörren till min lägenhet. Я открыл дверь и за дверью увидел Имрана. Jag öppnade dörren och bakom dörren såg jag Imran. Ему я никогда не говорил, где я живу и с кем я живу. Jag hade aldrig berättat för honom var jag bor och vem jag bor tillsammans med. Он зашел в квартиру, Han kom in i lägenheten. начал меня отчитывать за то, что я так поступил. Och började tillrättavisa mig för det som jag hade gjort. Он сказал, что я поломал все их планы, и теперь он не знает, как будут дальше развиваться события. Och han sa att jag hade förstört alla deras planer och nu visste han inte hur händelserna skulle utvecklas.
Он угрожал мне, угрожал моим близким Han hotade mig, han hotade mina närstående. и сказал, что доведет это дело, несмотря ни на что, до конца. Och han sa att han skulle se till att det där ärendet skulle få ett avslut. До этого я, когда прилетел в Москву, я заблокировал все его номера. Så, och innan dess, när jag kom till Moskva, så hade jag blockerat alla hans nummer. И, уходя из квартиры, он сказал, чтобы я разблокировал его номера и был на связи с ним. Och när han lämnade lägenheten sa han till mig att jag skulle avblockera alla nummer och hålla kontakten med honom. И в тот день он у меня забрал тот телефон, который я покупал в Швеции, и ID-карту Латвии. Och samma dag så hämtade han den telefon som jag hade köpt i Sverige och det lettiska ID-kortet. Потом через какое-то время он позвонил и сказал, что я срочно должен приехать в Чечню. Efter ett tag ringde han och sa att jag omedelbart skulle komma till Tjetjenien. И сказал, что я должен пойти на автовокзал и ехать именно на автобусе. Han sa att jag skulle ta mig till busstationen och att jag skulle ta buss, just buss. Я приехал в Чечню, Jag kom till Tjetjenien. он меня там встретил и отвез уже на другую квартиру. Och han mötte upp mig där och körde mig till en annan lägenhet den här gången. В этой квартире он сказал, что сегодня придет человек, и что бы он ни сказал, я должен отвечать, что я согласен. Och väl i lägenheten sa han till mig att det skulle komma en person samma dag och oavsett vad den här personen säger så skulle jag tacka ja till det. И если этому человеку что-то не понравится в моем поведении либо в моих ответах, ни Имран, ни я не доживем до утра. Och om den här personen inte gillar någonting när det gäller mitt beteende eller mina svar så kommer varken Imran eller jag leva till nästa morgon. Нас закопают где-нибудь в горах, и никто никогда нас не найдет. Ja, man skulle gräva ner oss någonstans i bergen och ingen någonsin skulle hitta oss. Поздно ночью постучались в дверь. Sent på natten var det någon som knackade på dörren. Имран, когда открывал дверь, я увидел, что за дверью находится 3 человека. Och när Imran öppnade dörren så såg jag att det fanns 3 personer bakom dörren. Один человек пошел, и 2 остались ждать снаружи. En av personerna klev in och 2 väntade kvar utanför. Этот человек прошел в квартиру, мы присели за стол. Den här personen kom in i lägenheten, vi satte oss vid ett bord. Он говорил спокойно, не повышая голос. Han pratade lugnt utan att höja rösten. Он сказал, что мы живы только благодаря тому, что они знают Имрана. Och han sa att vi lever bara tack vare det att de känner Imran. Что я очень сильно помешал им тем, что уехал со Швеции. Att jag hade förstört jättemycket för dem när jag lämnade Sverige. И задал мне вопрос, сделаю ли я то, что от меня просят. Я сказал, что да, я сделаю. Och så ställde han en fråga till mig. Kommer du att göra det som du blir tillsagd att göra? Jag sa ja, jag kommer att göra det. Он на своем телефоне открыл те видео, которые я снимал в Евле. Och i sin telefon så öppnade han de videoinspelningar som jag gjort i Gävle. Указал место, где я должен каждое утро поджидать Тумсо. Och pekade på en plats där jag varje morgon skulle vänta på Tomso. Я должен был каждое утро приезжать туда и ждать Тумсо. Jag skulle bege mig dit varje morgon och vänta på Tomso. Он мне нарисовал, в каком месте я должен ждать. Så han ritade vilken plats jag skulle vänta på. Сказал, что как я увижу Тумсо, я должен буду
нанести ему хотя бы 2 удара ножом, и он сказал, ему этого хватит. Och han sa, så fort du ser Tom så ska du utdela 2 knivhugg mot honom. Sen sa han att det kanske skulle räcka för honom. О том, что я избавился от ножей и от всего, что купил в Икее, я не говорил никому из них. Så jag hade inte berättat för någon av dem att jag hade blivit av med knivarna och allt jag köpt på Ikea. Поэтому они были уверены, что у меня есть нож. Så de var säkra på att jag hade en kniv. После этого разговора Имран меня отвез в аэропорт, и я улетел в Москву. Efter det här samtalet körde Imran mig till flygplatsen och jag flög till Moskva. Через какое-то время Имран мне привез телефон и сказал, что с этого телефона я буду связываться с ним со Швецией. Efter ett tag kom Imran med en telefon till mig och sa att jag skulle hålla kontakt med honom med hjälp av den telefonen från Sverige. Телефон был новый, и он сказал, что я должен его зарегистрировать, установить все приложения. Och telefonen var ny. Han sa att jag skulle registrera den och installera alla appar på egen hand. Он до моего отлета, он каждый день приезжал, видимо, проверял, нахожусь ли я на месте или нет. Och innan jag flög iväg så brukade han komma varje dag och antagligen kontrollera om jag var kvar på plats. Постоянно он приезжал и как бы напоминал, что конкретно мне нужно делать. Han brukade liksom komma hela tiden och påminna mig typ om vad konkret jag skulle göra. Когда я оставил машину в Сандвикене, в машине была Имрана сумка с вещами. När jag lämnade bilen i Sandviken fanns en väska med Imrans saker i bilen. Он сказал, что я должен буду всю верхнюю одежду, которая лежит у него в сумке, надеть на себя поверх своей одежды. Och han sa att jag skulle ta de ytterkläder som fanns i väskan och sätta dem ovanpå mina egna kläder. Все, что остальное есть в сумке, все выкинуть. Resten som fanns i väskan skulle jag slänga. Также он сказал, что я должен на кого-нибудь открыть банковскую карту. Sen sa han också att jag skulle öppna ett bankkort i någon annans namn. Потому что теперь все билеты я буду покупать себе сам. Eftersom från och med nu skulle jag köpa alla biljetter själv. Он мне дал деньги, 2 или 3 тысячи евро. Och han gav mig pengar, 2 eller 3 000 euro. Назвал дату, на которую мне нужно было купить билет до Копенгагена. Och sen uppgav han ett datum och till den dagen skulle jag köpa en biljett till Köpenhamn. В день вылета он приехал за мной и повез меня в аэропорт. På avresedagen kom han och hämtade mig och körde mig till flygplatsen. Когда мы приехали к аэропорту, он потребовал, чтобы я отдал ему свой личный телефон и свой внутренний российский паспорт. Och när vi var framme på flygplatsen krävde han att jag skulle lämna ifrån mig min personliga telefon och mitt ryska inrikespass. И также потребовал, чтобы я написал ему пароль от телефона. Och han krävde också att jag skulle skriva ner lösenordet till telefonen, eller pinkoden på honom. Потом пожелал удачи и уехал. Sen önskade han mig lycka till och åkte iväg. Я прилетел в Копенгаген, купил билет до Сандвикена. Jag flög till Köpenhamn och sen köpte jag en biljett till Sandviken där. Билеты я покупал не на свое имя. Jag köpte inte biljetterna i mitt namn. С той карты банковской, которую я оформил на другого человека.
Så jag betalade för dem med det bankkort som jag registrerade i ett annat namn. С Копенгагена я доехал в Стокгольм. Från Köpenhamn tog jag mig till Stockholm. Со Стокгольма на автобусе я поехал в Сэндвикен. Från Stockholm tog jag buss till Sandviken. В Сэндвикене пришел в машину. I Sandviken tog jag mig till bilen. В Москве, когда я находился, я еще не знал, что я буду делать. När jag befann mig i Moskva så visste jag fortfarande inte vad jag skulle göra. Всю дорогу я думал, что мне делать. Så under hela resan så funderade jag på vad jag skulle göra. У меня были мысли подойти к Томсо, с ним поговорить. Så jag hade tankar på att komma fram till Tomsö och prata med honom. Но я человека не знаю, поэтому я не решился на это. Men jag känner ju inte honom så jag vågade inte. Я знаю, что было очень много неудачных покушений на того же самого Ахмата Кадырова. Jag vet att det var ganska så många försök till mord mot Ahmad Kadyrov. И решил, что сделаю все так, что покушение не удастся. Och jag bestämde att jag ska se till att det kommer inte bli av. На тот момент я не знал, Förlåt, stanna där. Blev det rätt översatt? Var det många försök till mord på Kadyrov? Var det så han menade? Так еще раз, было много попыток покушения на Кадырова. неудачных покушений на Ахмата Кадырова. Да. Som har misslyckats, ja. Okej. Och, Это я говорю к тому, что в мире есть очень много неудачных попыток убийства. med det vill jag säga att det har hänt väldigt många gånger i världen att man misslyckades med sina försök till mord på olika kända personer. Даже когда я шел к машине, я не знал, что в машине лежит этот набор с инструментами, в котором был молоток. När jag var på väg till bilen så visste inte jag att i bilen ligger en verktygslåda som innehåller hammare. Потому что я был уверен, что все, что я купил в Икее, я выкинул вместе с тем пакетом, который стоял в багажнике. För jag var helt övertygad att allt som jag köpte på Ikea har jag slängt tillsammans med den här påsen som var i bagageluckan. И я рассчитывал на то, что в багажнике будет лежать шиномонтажный ключ. Och jag gick ifrån att det enda som ligger i bagageluckan är skiftnyckel. Я планировал поджидать в том же месте, где мне сказали. Jag planerade att vänta på det här stället som jag har blivit tillsagt. Я тогда не знал, что мне нужно идти именно в квартиру. Och jag visste inte att jag skulle gå in i lägenheten. Я даже не знал расположение этой квартиры. Och jag visste inte ens var lägenheten låg för någonstans. И думал, что встретив Томсо на улице, Och min tanke var att jag kommer att möta Tomso på gatan. я нанесу ему 1, максимум 2 удара, так, чтобы были рассечения обязательно. Så kommer jag att tilldela ett eller max ett par slag så att det blir öppna sår. Рассчитывал, что он убежит. Если не убежит, то убегу я сам. Och min tanke var att han kommer att fly och kommer inte han att fly så kommer jag att fly själv. Потом вернусь в Москву, так как мне сказали. Och sen återvände jag till Moskva så som jag har blivit tillsagd. И расскажу им,
началась суматоха, и мне пришлось покинуть это место. Och att jag skulle berätta för dem att jag har gjort ett försök, men det kom folk, det var folk på gatan och det uppstod tumult och jag var tvungen att fly. Ну, и придя к машине в Сэндвикине, я начал искать этот шиномонтажный ключ. När jag kom till bilen i Sandviken så började jag leta efter skiftnyckeln. И сразу же в багажнике я нашел за канистрой был спрятан этот набор с инструментами. Och i bagageluckan bakom en dunk så hittade jag den här verktygslådan. И в тот момент я взял оттуда молоток. Och då tog jag hammaren ur den. Достал с Имрана сумки все его вещи. Jag tog alla Imrans grejer från hans väska. Надел поверх своих. Jag satt på dem ovanpå mina egna kläder. И всю ночь провел в машине. Och så har jag tillbringat hela natten i bilen. Утром со мной связался человек. Я не знаю, кто это, но в моем телефоне, который при мне был, он был записан как VAR. Och sen så var det en person som kontaktade mig på morgonen. Jag vet inte vem det är. Men i min telefon så ligger han under kontakten VAR. Он потребовал с меня, чтобы я приехал на район в Евле и на видео снял район, что я нахожусь именно там. Och han krävde att jag skulle åka till det område i Gävle och videofilma för att jag skulle verkligen bekräfta att jag befinner mig där i området i Gävle. Я поехал в Евле, снял это видео. Och jag åkte till Gävle och filmade. И тогда он мне написал, что сегодня в обед Тумсо должен выйти из дома. Och han skrev att den dagen under lunchtiden så skulle Tomso lämna lägenheten. Я должен подкрасться к нему сзади и нанести удары ножом. Och jag skulle försiktigt komma nära honom bakifrån och tilldela slag. Я сидел в машине, никуда не выходил с машины. Jag satt i bilen och lämnade inte bilen. Уже было часа, наверное, 4 или 3. Klockan var typ 3 eller 4. Этот человек мне написал, что ты сделала все или нет. Den här personen skrev till mig, har du gjort det jag sa eller inte? Я ему написал, что я находился недалеко от дома и Тумсо не встретил. Och jag skrev att jag befann mig nära huset men jag såg inte Tomso. Он написал, как так. Ну и потом, после долгого диалога, сказал, что ничего страшного, значит, еще не время. Och först så frågade han, hur kommer det sig? Och sen efter ett tag så sa han, nej men det gör väl ingenting. Det kommer säkert tillfälle. Потом написал, что я могу пока выехать из города и где-нибудь отдыхать. Och sen så skrev han att jag kan lämna stan och vila. Где-то на трассе Е4 я провел еще одну ночь в машине. På E4 tillbringade jag ytterligare en natt i bilen. Рано утром я поехал на то место, на которое мне указывали, где я должен ждать Тумсо.
Tidigt på morgonen åkte jag till det ställe som jag har blivit tillsagt att åka till och där skulle jag vänta på Tumso. Какое-то время я там постоял, и мне этот человек написал, что я могу пока уехать оттуда. Jag stod där ett tag och sen så skrev den här personen till mig att jag kan åka därifrån. Я снова выехал на трассу Е4, и я не помню, в какую сторону я уехал. Och då åkte jag igen till mot E4 och jag kommer inte ihåg åt vilket håll jag åkte. Потом он мне написал и сказал, что планы поменялись. Sen skrev han till mig att planerna har ändrats. Он сказал, что я должен ехать к дому Тумсо. Han skrev att jag måste åka mot Tumsos hus. Подойти к подъезду и дождаться, пока откроется дверь. Komma fram till porten och vänta på att dörren skulle öppnas. Подняться в квартиру Gå upp i lägenheten и все сделать в квартире. och göra allt inne i lägenheten. И пока я ехал в Евле, он подробно описывал, что мне нужно делать. Och medan jag åkte mot Gävle så berättade han detaljerat vad är det jag skulle göra. Он написал, что Han skrev я должен расправиться с Тумсо, и на квартире находится женщина. att jag måste bli av med Tumso och att det finns en kvinna inne i lägenheten. Написал, что женщину я должен избить. Och han sa att han skrev att den här kvinnan, henne skulle jag misshandla. Как он написал, только не перестарайся, она тут ни при чем. Och sen påpekade han, använd inte någon övervåld. Hon har ingenting med situationen att göra. Я приехал в Евле, поставил машину на парковку. Jag kom till Gävle och parkerade bilen på parkeringen. И пошел к дому Тумсо. Och gick mot Tumsos hus. Долгое время я не решался зайти в подъезд. Det tog mig sin tid. Jag vågade inte riktigt att komma in i portgången. Этот человек постоянно мне писал, где ты, почему тебя нет на районе. Och den här personen skrev hela tiden till mig, var är du, varför är inte du i det här området? Я подошел к дому, снял ему видео, Jag kom fram till huset och filmade что я нахожусь у подъезда. att jag står vid porten. И стоял какое-то время, из подъезда вышло несколько человек. Och där stod jag ett tag. Det var några personer som gick ut från porten. Я не зашел в этот момент. Men jag kom inte in. Продолжал стоять возле подъезда. Och fortsatte att stå vid porten. В этот момент он мне написал, что почему я не зашел. Då skrev han till mig, varför kom inte du in? Потому что, как он написал, у меня была возможность зайти, но я не зашел. Eller rättare sagt, han skrev så här. Du hade en tillfällighet att komma in men utnyttjade inte det. Уже вышло 2 человека. Det är 2 personer som har kommit ut därifrån. И тогда, и сейчас я не знаю, какую роль в этом деле играет женщина, но тогда я думал, что либо она смотрит в окно, либо тот мужчина, который назвал адрес Тумсо, следит за мной. Varken då eller nu förstår jag fullt ut vad spelade den här kvinnan för roll i den här historien. Men då tänkte jag att antingen så är det hon som tittar ut i fönstret
Eller så är det den här mannen som på något sätt har koll på mig. Потому что в тот день, за день до этого, я, когда сидел в машине, я точно видел, недалеко от меня стоял чеченец. Kto стоял? Чеченец. Tjetjensk, aha. För att dagen innan när jag satt i bilen och väntade, då såg jag att inte alls långt därifrån så var det en tjetjen som stod där. И поэтому в тот момент я думал, что либо кто-то следит, либо женщина смотрит в окно. Så då tänkte jag att antingen är det någon som har koll på mig eller också är det den här kvinnan som tittar i fönstret. Потом приехал почтальон, Sen kom brevbäraren. он открыл дверь. Han öppnade dörren Я дождался, пока он занесет письма все и выйдет. och då väntade jag tills han skulle utdela post och komma ut. Зашел в подъезд, Jag kom in i porten написал этому человеку, что я в подъезде. och skrev till den här mannen att jag är inne i porten. Он мне написал, что мне нужно подняться на второй этаж. Då sa han att jag skulle gå upp 2 trappor Дверь находится с правой стороны. och dörren är till höger. И написал мне имя, которое написано на двери. Och sen så skrev han vad är det som namnet som stod på dörren. Я поднялся, Jag gick upp, подошел к двери, и kom nära dörren. он меня спросил, какое имя написано на двери. Han frågade mig vad står det på dörren. Там на 2 дверях практически, по-моему, одинаковые имена написаны. Och det var 2 dörrar. Det var 2 dörrar. Det var nästan till likadana namn som stod där. Я ему написал имя, которое написано на двери. Jag skrev till honom det namnet som stod på den dörren. И он мне написал, что я не там стою. Och då skrev han du står fel. Ты написал, ты что, дурака валяешь, ты где находишься? Och då skrev han men skärp dig, sluta dumma dig, vad håller du på med? И в этот момент в соседней квартире вышли мужчина с женщиной. Och då i det ögonblicket från lägenheten bredvid gick en man och en kvinna ut. Мне пришлось выйти с ними вместе на улицу. Och då var jag tvungen att gå ut på gatan igen tillsammans med dem. Я вернулся в машину, Jag kom tillbaka i bilen. просидел какое-то время в машине. Этому человеку написал, что мне пришлось выйти из подъезда. Satt ett tag i bilen och skrev till den här personen att jag var tvungen att lämna porten. Написал ему, что меня видели уже люди, может быть, не стоит этого делать на квартире. Och jag skrev även att det var ju några som såg mig. Det kanske är dumt att göra allt det här inne i lägenheten nu. Он настаивал и сказал, что я прямо сейчас должен идти и сделать то, что требует. Men han insisterade och skrev att jag måste nu med detsamma gå och göra det som behövs. Я снова вернулся к подъезду, Jag gick tillbaka till porten. дождался, пока кто-нибудь выйдет, Väntade tills någon skulle komma ut. поднялся на второй этаж, Gick upp 2 trappor upp. подошел к двери, Jag kom nära dörren. написал ему имя, которое написано на двери. Skrev namnet som stod på dörren. И он мне написал, что я должен постучать в дверь и сказать, что я из полиции. Och han skrev i sin tur att jag måste knacka på dörren och säga att jag är en polis. Я постучал в дверь, сказал полиция. Jag knackade på dörren och sa polis. И
какое-то мгновение услышал или шорох, или щелчок за дверью и очень резко открыл дверь. Sköt eller резко Да. dörr. Och sen så hörde jag det prasslade bakom dörren eller så var det någon sån där klick. Och då öppnade jag dörren hastigt. За дверью увидел только женский силуэт. Как я понял, что женщина испугалась от неожиданности и бросилась в другую сторону. Och när jag öppnade dörren så såg jag liksom kvinnlig gestalt. Och vad jag förstod så blev hon rädd att dörren öppnades så drastiskt och sprang. Я вошел в квартиру и справа сразу увидел спящего в кровати Тумсо. Jag kom in i lägenheten och jag såg på en gång att Tumso låg och sov på höger sida. Я подошел к изголовью кровати Jag kom till sängens huvudända и нанес ему скользящий удар по верху головы. och tilldelade ett slag, det var som glidande slag mot hjässan. Так, чтобы было рассечение и была кровь. Så att det skulle vara en sån här spricka och så att det skulle vara blödande sår. Тогда у меня не было никакого заранее построенного плана, как я буду убегать с этой квартиры, потому что я не ожидал, что от меня потребуют идти на квартиру. Jag hade ingen plan då hur jag skulle ta mig ur den här lägenheten eftersom jag har inte förväntat mig att jag skulle bli tvungen att göra allt det här inne i lägenheten. Я не знал, какую роль играет женщина. Och jag visste inte vad kvinnan spelar för roll. Я нанес ему удар, Jag tilldelade slag mot honom. один удар. Ett slag. После этого прошли какие-то доли секунды, и он проснулся. Efter det var inte en sekund, så vaknade han. Он отпрыгнул, получается, в противоположную сторону кровати. Han som hoppade till andra sidan av sängen. И в этом prыжке он махнул как-то ногами в сторону моего лица и попал мне по лицу. Och i det här hoppet på något sätt så viftade han med benen och hans ben träffade mitt ansikte. От этого удара я немножко растерялся и упал прямо на него, в его сторону. Och jag blev lite perplex av det här slaget och ramlade på honom. Я помню, что когда я упал, мы практически лицом к лицу находились в этот момент. Och jag kommer ihåg när jag ramlade så var vi ansikte mot ansikte, han och jag. Он попытался засунуть мне палец в глаз, Ноги. руки. Han försökte att stoppa in sin tumme i mitt öga. И чтобы не дать выдавить себе глаз, я от него, получается, оттолкнулся. Och för att han inte skulle peta ut mitt öga så försökte jag knuffa bort honom. Я точно не помню как. Он меня схватил за волосы и каким-то образом, прям там же на кровати, я оказался на спине, он сидел сверху. Och jag vet inte hur det blev. Jo, han tog tag i mitt hår. Och på något sätt så lyckades han att göra så att jag har legat på ryggen i den här sängen. Он сидел или лежал? Сидел на мне. Och han satt sig på mig. Он пытался наносить удары руками. Och han försökte att tilldela slag med händer.
Но чтобы у него этого не получалось, у меня в руке был молоток, и я развернул молоток острой частью. Men för att parera hans slag, jag hade ju då den här hammaren i handen och då vände jag på hammaren och använde den vassa delen. Острую часть я упер ему в затылок, Och прижал к себе. jag liksom stoppade in den här vassa delen i hans nacke och tryckte till honom mot mig. Он сопротивлялся, пытался вырваться. Han visade motstånd och försökte komma loss. Потом я хотел его как-то, чтобы мы перевернулись, я хотел его перевернуть в правую сторону, и как-то получилось, что мы упали с кровати. Och jag försökte vända oss så att liksom att jag skulle vända honom åt höger. Och på något sätt så blev det så att vi ramlade i sängen. И в тот момент, когда мы упали, с моей руки выпал этот молоток. Och då i det ögonblicket då vi ramlade så råkade jag släppa hammaren. Den som gled ur min hand. Я оказался на спине, Jag hamnade... сел сверху. Сел сверху. Jag hamnade på rygg och han satt sig ovanpå. Схватил молоток, нанес мне несколько ударов. Han tog tag i hammaren och tilldelade några slag mot mig. И первое, что он спросил, где девушка, что ты с ней сделал? Och det första han frågade, var är tjejen? Vad har du gjort med henne? Я сказал, что я ничего с ней не делал, она испугалась, убежала. Och jag sa att jag inte gjort någonting med henne. Hon blev rädd och sprang iväg. Он звал ее по имени, но она не отзывалась. Han ropade på henne och använde då hennes namn, men hon svarade inte. Я понимаю его, он от этого впадал в ярость и начинал сильнее и интенсивнее наносить удары по голове мне. Och jag förstod att han blev rasande på grund av det och därför började han tilldela ännu fler slag mot mitt huvud. Och slagen blev mer och mer intensiva. И после какого-то удара Efter några ytterligare slag я открыл глаза от того, что я услышал два мужских голоса. så öppnade jag ögonen för att jag hörde plötsligt två manliga röster. Один мужчина ходил возле меня, En man gick nära mig, bredvid mig. я вот не помню, он меня пнул по голове до того, как снял видео, или после. Och sen kommer inte jag ihåg huruvida han sparkade mig i huvudet innan han filmade eller efter att han hade filmat. Этот мужчина ходил вокруг меня, и я видел только силуэт. Den mannen gick nära mig, men jag såg bara konturer av hans figur. И он выкрикивал такие слова. Och han skrek följande ord. Вот, смотрите, Кадыров и второй человек, я не помню, который объявил кровную месть, я фамилию не помню. Titta, Kadyrov, och sen så nämndes det ytterligare efternamn. Jag kommer inte ihåg efternamnet, men det var den personen som har förklarat när blodhämnden. Мы завалили еще одного вашего петушка. Vi har sett till att trycka ner på golvet ytterligare er jävla bög. Отправляйте сколько хотите, у вас ничего не получится. Skicka hur många som helst, ni kommer inte lyckas. И после этого я открыл глаза уже в палате.
Och sen öppnade jag ögonen igen och då befann jag mig på sjukhuset. В палате мне задавали какие-то вопросы, я толком ничего не помню этого. Så när jag var på det sjukhusrummet så fick jag några frågor men egentligen så minns jag inte riktigt vad som hände där. Потому что я не помню, сколько я пробыл в больнице даже. Jag minns inte ens hur lång tid jag tillbringade på sjukhuset. Okej. Хорошо. Hur känns det att berätta det här nu då? И как вам было об этом сейчас рассказывать? Что вы испытали? Мне очень тяжело все рассказывать. Det känns väldigt svårt att berätta om allt det här. Mm. Okej, jag tänkte bara ställa några kompletterande frågor. Det var några saker som jag tyckte var lite otydliga och några som jag inte förstod. Ну хорошо, у меня к вам несколько дополнительных вопросов, потому что некоторые вещи вы рассказали не совсем четко, а некоторые я не совсем понял. Den förklarade Imran varför han vände sig just till dig? Имран объяснил, почему он обратился именно к вам? Потому что я не чеченец, Eftersom jag inte är tjetjen. Jag förstår, men det måste finnas många andra sådana i Moskva. Varför blev det just du? Ну, я понимаю, но наверняка в Москве были и другие, тоже не чеченцы. Почему именно вы? он только так мне объяснял это. Ja, det var bara på det sättet som han förklarade det för mig. Ну, Окей. плюс я занимался спортом. Och dessutom hade jag hållit på med idrott. Och vilken idrott höll du på med? Каким спортом занимались? Eller, ja. Я занимался карате, и это было еще в Казахстане, когда я жил. Det var karate, men det var jag när jag fortfarande bodde i Kazakstan. Я был чемпионом Казахстана. Jag var karatemästare i Kazakstan. Okej. Visste Imran det? Imran об этом знал. Да. Ja. Har du jobbat för honom förut? Вы раньше на него работали? Нет, Nej. Om jag förstår det rätt så är han någon slags indrivare av skulder. När det är någon som vill ha en skuld indriven så kan man vända sig till Imran, så ser han till att de här pengarna kommer fram. Если я правильно понял, он занимается выбиванием долгов. То есть если кому-то надо какой-то долг взыскать, можно обратиться к Имрану, и деньги будут заплачены. мы занимались. Att vi höll på med det? Nej, han. Нет, он. Он, да. Han, ja. Ja. Och du har anlitat honom. Du har någon egen liten firma, har jag förstått. Если я правильно понял, у вас своя небольшая фирма, вы тоже обращались к нему. Да. Ja. Och lyckades Imran driva in de skulder du ville ha indrivna. И Имрану удалось взыскать тот долг, который вы хотели, чтобы он взыскал. Да. Ja. Okej. Och det pass du lämnade in i första skedet, det var ditt utrikespass. И тот паспорт, который вы отдали на первом этапе, это был ваш внутренний паспорт. Да. Ja. Träffade du honom i Milano? Нет, Nej, подождите. vänta. На первом этапе, когда я I отдал, första skedet. Ja, den första resan, när du har varit i Grozny och sen så kommer du upp till Moskva och sen så åker du till Milano. Ну, во время первой поездки, то есть когда вы были в Грозном, потом поехали в Москву, а потом в Милан. первый раз я ему отдавал загранпаспорт Första gången var det utrikespass jag lämnade ifrån mig. для оформления визы. För att ordna visering. Mm. Och sen fick du tillbaka passet och så åkte du till Milano. Потом вам паспорт вернули и поехали в Милан. Да. Ja. Träffade du Imran i Milano? В Милане вы встречались с Имраном? Нет. Nej. När du var instängd i den första gången du åkte till Grozny och träffade honom så berättade du att han låste dörren och att du fick sitta där och så gjorde ni era bankärenden. Ну, и вы рассказали, что когда первый раз ездили в Грозный, то вас там сначала заперли, а вы там сидели в этой квартире, а потом вам нужно было по каким-то делам обратиться в банк.
Да, мы поехали в банк. В этом банке я открыл на свое имя счет. Ja, vi åkte till en bank och där på den här banken så öppnade jag ett konto i mitt namn. Jag tänkte bara höra, varför låste han dörren för dig? Я просто хочу узнать, зачем он запер дверь. Зачем он держал под замком. Он всегда приезжал и уезжал и закрывал меня снаружи. Alltså han brukade alltid komma och sen gå iväg och låsa mig utifrån. Ja, förstod du varför han låste in А вы dig? понимали, зачем он вас запирал? Нет. Nej. Hade du flytt från lägenheten om han inte hade låst? А если бы он вас не запер, вы бы убежали из квартиры? На тот момент у меня не было причин, чтобы убегать с квартиры. Ja, så just då hade jag ingen anledning för att rymma från lägenheten. Och de här pengarna som du utlovades för att kartlägga den här personen, 10 000 euro om jag förstod det rätt. Vad tyckte du om summan? Verkade det vara mycket eller lite för ett sådant uppdrag? Ну вот что касается денег, которые вам обещали за слежку за этим человеком, 10 000 евро, по-моему, если я правильно понял. Что вы считаете, что вы подумали по поводу этой суммы? То есть вы считаете, это много или мало за подобного рода задания? Это хорошая сумма просто за то, чтобы снять видео. Och det är ju en bra summa bara för att man ska filma någon. Тем более не затрачивая своих средств, побывать в Европе. Speciellt när man inte behöver lägga ut egna medel för att besöka Europa. Exakt. Känner vi? Hur mycket tjänar du själv per månad? А сколько вы сами вообще зарабатываете в месяц? У меня по-разному бывало. 200-250 тысяч рублей. Ja, det varierade kanske 200 till 250 000 rubel. Och om du översätter det i euro? Значит, в евро перевести это сколько? Я не знаю, какой сейчас курс. Nu vet jag inte vad det är för växelkurs. Ну, примерно 3-4 тысячи евро. Ja, cirka 3-4 000 euro. Så får jag det till också. Okej, förstod du att det var något skumt med det här, att det var något olagligt? Du får så mycket pengar, du får inte berätta för din hustru. Fanns det några indikationer redan här att det var någonting att det var något olagligt som skulle göras? Ну, вы понимали, что это не совсем все законно, что как-то подозрительно, что так много денег, жене ничего не рассказывать. То есть были какие-то намеки на то, что это все незаконно, что нужно сделать? Нет, намеков у меня таких не было. Nej, jag hade inga indikationer. Но я был уверен, что в тот момент, что с убийством это точно не связано. Потому что если человек должен деньги, то никто не будет его убивать. Men då var jag säker på att det inte skulle röra sig om något mord. Eftersom om någon är skyldig pengar så är det ingen som tänker döda gäldenären. Och det här att du fick flygbiljetter skickade till dig och nya instruktioner hela tiden. Och Imran inte riktigt ville svara på vad som skulle hända, utan han sa att du ska inte vara så nyfiken. Tyckte du inte heller att det var konstigt? Ну вот то, что вам присылали билеты на самолет, что постоянно поступали какие-то новые указания, то, что Имран на ваши вопросы не отвечал о том, что будет дальше, говорил, что не нужно быть слишком любопытным. Вам это не показалось странным? Я ему доверял просто. Jag hade förtroende för honom helt enkelt. De här, när du filmade i det här bostadsområdet senare, då förstod jag det som att du skickade de här filmerna till Imran. Var var Imran då? Satt han kvar i bilen eller var han med dig ute? Ну вот, как я понял, когда вы снимали видео в этом жилом районе, вы даже отправляли их Имрану. А где Имран при этом находился? Он сидел в машине или он находился в этом районе? Он находился в машине. Han satt kvar i bilen. Okej. Gick han igenom de här filmerna på din telefon sen? De filmer som du hade filmat och sen vidarebefordrat till honom. Gick han igenom din telefon sen? То есть вы фильмы ему дальше эти видео ему дальше отправляли, но потом он их смотрел в вашем телефоне? Смотрел и удалял. Han gick igenom dem och raderade dem. Okej.
Förklarade han varför han gjorde det? А, объяснил, зачем он это делает. Ну, он не только видео проверял, он проверял и Telegram, и все остальное, чтобы я ни с кем не был на связи. Ja, men det var inte bara filmer och videoinspelningar han kontrollerade utan även telegram och han såg till att jag inte skulle hålla kontakt med någon. Mm. När han gjorde det, förstod du då att det var någonting som var olagligt som skulle göras? Ну, когда он вот это делал, вы понимали, что готовите что-то незаконное? Я подозревал, да, Jag hade mina misstankar, ja. Och hur gick dina misstankar då? И что вы подозревали? что что-то тут не так. Så att det är någonting som inte stämmer här. Mm. Sen så visade han den här filmen på Tumso. Då sa du att du hade sett någon film med Tumso. Du visste vem Tumso var tidigare. Förstod du varför Tumso skulle dödas? För då hade ju uppdraget förändrats lite grann. Ну, потом он показал видеозапись с Тумсо. Вы сказали, что вы уже раньше это отчасти видели. И он объяснил, и задание на тот момент уже изменилось. То есть он нам объяснил, почему необходимо убить Тумсо. Задание изменилось после нескольких дней, когда я снимал видео. Så uppdraget förändrades några dagar efter det att jag hållit på och filmat. А тогда, когда он мне показал Тумсо, в тот момент он не говорил, что задание поменялось. Men när han visade Tumsо för mig, då sa han inte att uppdraget var förändrat. Потому что я не сразу узнал даже Тумсо. Det var inte med detsamma som jag kände igen Tumsо heller. Okej. Men sen så berättade han att uppdraget hade förändrats, att den här personen skulle dödas. Förstod du då varför den här personen skulle dödas? Ну хорошо. Потом он объяснил, что задание изменилось, что этого человека необходимо убить. Он объяснил, зачем его надо убивать. Он сказал, что он враг его народа. Han sa att det var fiende till hans folk. Och frågade du vad han menade med det? Он спросил, что он имел в виду. Что он имеет в виду? Извините, вы спросили, что он имеет в виду? Нет, не спросил. Nej, det frågade jag inte. Okej. Du sa att när han Imran sa att du skulle slå den här personen medvetslös och sen så skulle Imran göra resten som behövdes. Förstod du vad han menade med det? То есть дальше сказали, что Имран вам сказал, что вам нужно этого человека ударить, так что он потерял сознание, а дальше Имран делает остальное, что необходимо. Что имелось в виду? Подкрадется и нанесет удары ножом. Han skulle komma smygande och hugga honom med en kniv. Okej. Och så berättade du att du inte ville göra det här och då så sa han att då förklarade han lugnt att du skulle göra det och sen så sa du att han hotade dig. Vad var det hur hotade han dig? То есть вы сказали, что этого делать не хотите, так он тогда нам сначала спокойно это объяснил, а потом начал угрожать. Как именно он вам угрожал? Он сказал, если я буду сопротивляться, не сделаю то, что он хочет, то он вместе с Тумсо меня оставит в лесу. Han sa att om jag gjorde motstånd, om jag inte gjorde som han ville, skulle han lämna mig tillsammans med Tumsо i skogen. Var det så han sa? Так сказал? Да. Ja. Hur kändes det då? И что вы почувствовали? Я не знаю, что я в тот момент почувствовал, потому что с того момента, как он мне сказал, что я должен участвовать в убийстве, я даже не чувствую себя живым человеком.
Så jag vet inte hur det kändes då. Så från och med det ögonblick de sa till mig att jag skulle delta i ett mord så har jag inte känt mig som en levande människa. С того момента я двигаюсь как робот. Мне говорят, иди туда, и я иду туда. Så från och med det ögonblicket så har jag rört mig som en robot. Jag blev tillsagd att gå hit och dit och så gjorde jag det. Я никогда не был связан с криминалом, у меня не было судимостей. Jag har aldrig haft med kriminella att göra. Jag har aldrig blivit dömd. Okej. Men Alltså. när han säger det här, då är ni båda obeväpnade? Но когда он об этом сказал, вы оба не были вооружены. Не были. Vi var inte beväpnade. Och sen så berättade du att ni kom överens om att du skulle avleda Tumsus uppmärksamhet genom att prata med honom och sen så skulle Imran döda honom med en kniv. Дальше сказали, что вы договорились, чтобы отвлечь внимание Тумсо, заговорив с ним, а в это время Имран должен был убить его ножом. Och är det riktigt uppfattat att det här var en överenskommelse, någonting som du gick med på? Если я правильно понял, это была такая договоренность, и вы на это согласились. Да. Ja, У меня не было выхода. jag hade ingen annan utväg. Och det var först efter det här som du köpte kniven på Ikea? И уже только после этого купили нож в Икее. Knivarna? Или ножи. Да. Ja. Och det var din mening då att de här knivarna skulle användas för att angripa Tumsu? То есть тогда предполагалось, и вы предполагали, что эти ножи должны были быть использованы при нападении на Тумсо. Да. Ja. En sak som jag inte förstod, men det kanske var för att jag inte var uppmärksam. Varför när ni hade knivarna, ni var överens om att Tumsu skulle dödas. Varför anföll ni inte Tumsu den här första Sverigeresan? Varför? Varför anföll ni inte Tumsu den första resan i Sverige? То есть одного я тут не понимаю, или, может быть, просто был невнимательный. То есть у вас были уже ножи, и вы уже договорились о том, что Тумсо должен быть убит. Так почему же вы не напали на него во время вашей первой поездки в Швецию? Как я думаю сейчас, они несколько дней планировали, где это лучше сделать. Så, som jag förstår det nu så behövde de några dagar på sig för att planera var det skulle vara bäst att genomföra det. Потом они спланировали, где это произойдет все, и мы несколько дней ездили на то место. Och sen planerade de var det hela skulle äga rum och sen åkte vi till den här platsen i några dagar. Но Тумсо не встретили. Men vi träffade inte Tumsо där. Nej. Förstod du det som att Imran hade kontakt med andra personer än dig när ni höll på med det här i Gävle? То есть вы поняли, что когда вы этим занимались в Гävle, то у Имрана были контакты с какими-то еще лицами помимо вас? Да, Ja, это точно. det är säkert. En sak som jag frågar lite mer av nyfikenhet. När du hämtade bilen första gången i Sandviken, såg de det fanns några telefoner eller något ID-kort i bilen? Вопрос, скорее даже из любопытства, когда вы в первый раз забрали машину из Сандвикина, сколько вы видели, там лежали какие-нибудь телефоны, om det låg telefoner och Det här ID-kortet? и удостоверение личности в самой машине? Я когда пришел в машину, я не проверял ничего нигде. Så när jag kom till bilen så kontrollerade jag inte någonting inne i bilen. Och du slog inte på någon telefon heller? И никакой телефона не включали. Нет. Nej, Men du var ensam? и вы были один. Да, Ja, jag var ensam. Okej. Då så undrar jag, när ni sen träffades han sökte upp dig och hittade dig i Moskva och då sa du att han hotade dig och dina närstående. Kan du berätta vad det var han sa? Hur lät de här hotelserna?
И потом, когда он, у меня такой вопрос, когда он вас разыскал в Москве, вы сказали, что он угрожал вам и вашим близким. А вот как именно он вам им угрожал? Можете это более подробно описать? Он сказал, что если я пойду в полицию или выкину что-нибудь подобное, Han sa, så om du går till polisen eller gör något liknande, он назвал конкретное место, где работает моя мама. så uppgav han en exakt plats där min mamma arbetar. Она у меня работает в Москве. Hon arbetar i Moskva. Он назвал место, где она живет. Han uppgav också var hon bor. Och vad Он также назвал, где у меня находится отец с сестрой. Och han uppgav också var min far och min syster befann sig. Сказал, если я что-то выкину, то за это отвечу не только я, но и мои близкие. Han sa, om du ställer till med någonting nu så är det inte bara du utan även dina närstående som kommer att stå till svars för det. Он видел, что мы уже начали с женой собирать вещи, он видел упакованные сумки и сказал, ты можешь ехать хоть на край света, но твои близкие не забывай, что они здесь. Och han såg ju att min hustru och jag redan hade börjat packa. Han såg de packade väskorna och han sa, även om du tar dig till världens ände så glöm inte att dina närstående finns här. Och var det här de hotelser du menar att han riktade mot dina anhöriga? Det var ingenting mer? Вот такие угрозы были в адрес ваших близких родственников. Больше ничего не было. Нет, не было. Nej, inget mer. Den här personen, när ni sen då åker du ner till Gråsnö igen. Den här gången tar du buss, Imran möter upp dig och sen så träffar du några fler personer i lägenheten. I alla fall en person som kommer in i lägenheten. Hur såg hans klädsel ut och hur uppträdde han? Ну, то есть дальше поехали в Грозно еще раз, поехали на автобусе, Имран вас встретил, и в ту квартиру, где вы были, пришло несколько человек, вернее, один человек, по крайней мере, зашел в квартиру. Как он себя вел, во что он был одет? Он был одет не в военную форму, а в милицейскую форму. Så han hade ingen militäruniform utan polisuniform på sig. Kan du beskriva den? Можете описать? На нем был свитер, который носят офицеры. Det är en sån tröja som officerare brukar ha på sig. Темные брюки Mörka byxor. и все. Det var allt. Den här tröjan som du säger att officerare brukar bära på sig, kan du beskriva den? Fanns det några märken på den eller var det något material eller någonting annat som du kan påminna dig? Но что касается свитера, который обычно носят офицеры, как-то вы можете его описать, какие-то знаки различия, может быть, на нем были какой-то материал, который вы запомнили? Что-то вы еще можете сказать по поводу этого свитера? Никаких знаков на нем не было. Он был темно-синего цвета. Nej, men det var inga gradbeteckningar på den. Den var mörkblå. Någonting mer? Что-нибудь еще? На плечах место для погонов. Så det fanns ju plats på axlarna där man skulle ha axelklappar. Okej, men just den här tröjan hade inga axelklappar? Är det så? Но на этом свитере погонов не было. Нет, не было. Nej, fanns inga. Förklarade han vad han hette och var han kom ifrån och varför han var i lägenheten? Он объяснил, как его зовут, откуда он и вообще, почему он в этой квартире. Он назвал имя, но имени я не помню. Han uppgav ett namn, men jag minns inte namnet. Откуда он не объяснял. Han förklarade inte varifrån han kommer. Он говорил только, что они доверили это дело Имрану. Han sa bara att de hade anförtrott den där affären till Imran. Он никогда не говорил я, и он всегда говорил при разговоре мы.
Och medan han pratade så sa han aldrig jag, utan han sa hela tiden vi. Vid det samtalet med den här personen var det tal om några vapen som skulle användas när det gällde Tumsu. Что касается разговора с этим человеком, в этом разговоре упоминалось какое-нибудь оружие, которое должно было быть использовано против Тумсо. Он сказал, что в Швеции есть машина марки Mercedes. Han sa att det fanns en bil i Sverige av märket Mercedes. В этой машине лежит пистолет. Det ligger en pistol inne i bilen. Mm. Ja. Он сказал, что можешь сработать пистолетом, но мы тебе не советуем этого делать. Ja, han sa du kan använda dig av pistolen, men det är inte någonting vi rekommenderar dig att göra. Förklarade han varför han inte rekommenderade? Он объяснил, почему они вам этого не Потому советуют. что он сказал, как он сказал, мы не можем допустить того, чтобы тебя задержали. Han sa vi kan inte acceptera att du blir gripen. Говорит, когда в Швеции убиваешь человека пистолетом, занимается расследованием другой отдел. Och han sa när en person blir dödad i Sverige med hjälp av en pistol så är det en annan enhet som utreder fallet. Он много чего описывал. Så det var mycket han beskrev. Kan du berätta mer vad han beskrev? Ja, что можете рассказать еще более подробно о том, что он описывал? Он говорил о том, как будут происходить события, если убьешь человека ножом. Så han beskrev hur händelserna utvecklas ifall man dödar någon med en kniv. Ja. Ja. Занимается этим делом обычная полиция. Då är det vanlig polis som tar hand om det. Они первым делом опрашивают свидетелей, если они есть. Och i första grann hör man då vittnen om sådana finns. Тело отправляют в морг. Och kroppen skickas till bårhuset. Okej. Хорошо. Ну, очень много таких вещей. Alltså det var en massa sådana saker. Mm. Så att du förstod det som att han pratade om en annan enhet i Sverige som skulle utreda mordet? То есть он, если я правильно понял, он рассказывал о том, что в таком случае дело будет расследовать какое-то другое подразделение в Швеции. Да. Ja. Den telefonen som du... förlåt mig. Var Imran Kashkanov med vid det här samtalet med den här personen? Скажите, пожалуйста, а Имран Хасханов присутствовал во время разговора с этим человеком? Да. Ja. Verkade han förvånad eller någonting sånt när den här personen berättade det här? И он проявил какое-то удивление, когда человек об этом рассказал. Я не смотрел на Имрана. Я tittade inte på Imran. Okej. Diskuterade du och Imran sen om en pistol skulle användas eller inte? Eller pratade ni om Mercedesen? Потом с Имраном обсуждали, насколько нужно использовать пистолет или воспользоваться пистолетом или нет. А про поводу этого Мерседеса с ним разговаривали. Я никогда ничего не спрашивал после всех событий. Я просто молча кивал головой и все. Jag brukade aldrig fråga efter något efter de här händelserna. Jag bara nickade och var tyst. Det var allt. Okej. Pratade du och Imran någonting om Mercedesen och pistolen när ni blev tillsammans, när ni blev ensamma du och han? Ну хорошо, когда вы с Имраном остались вдвоем, вы с ним что-нибудь говорили по поводу Мерседеса, пистолета? Он говорил, что пригнали две машины. Ja, han sa att man hade kört dit 2 bilar. Что в этом Мерседесе, он стоит где-то недалеко, лежит пистолет. Han sa ju att den där Mercedesen den var parkerad någonstans i närheten och där inne fanns det en pistol. Okej. Vem sa det? Var det Imran eller var det den här mannen med tröjan? Кто это сказал, Имран или человек в свитере? Это говорил человек в свитере. Det var personen i tröjan. Потом Окей. мы и с Имраном это Men обсуждали. sen diskuterade jag det med Imran.
Och hur gick diskussionen ner emellan då? Ну и что именно вы обсуждали, как эта дискуссия развивалась? Я не помню точно, как она развивалась. Я помню точно, что он говорил о пригнаре одновременно 2 машины. Så jag minns inte hur diskussionen utvecklades, men det jag kommer ihåg är att han sa att man hade kört dit 2 bilar samtidigt. Och diskuterade ni om en pistol skulle användas istället för kniv? Вы обсуждали использование пистолета вместо Его именно ножа? просто. То есть имеете в виду, вы с Имраном это обсуждали? Буду ли я использовать пистолет? Om jag skulle använda mig av en pistol? Ja, just det. Да, совершенно верно. Нет, с ним мы не обсуждали. Nej, det diskuterade vi inte. Nej. När du vid det här samtalet med den här personen gick med på det han sa, nämligen att du skulle hugga kniven i Tumsu. Varför sa du på det sättet till den här mannen? Ursäkta, kan du ta frågan? Armand, en lång och otydlig fråga. Jag uppfattade det som att du sa att du gick med på den här planen att du skulle hugga kniven i Tumsu. Och då undrar jag, varför sa du att du skulle göra så? Как я понял, если я правильно понял с того, что вы сказали, он вам предложил, чтобы вы воткнули в Тумсо нож, и вы на это согласились. А почему вы согласились-то на этот план? Мы не договаривались о том, что я воткну в Тумсо нож. Nej, vi har inte kommit överens att jag skulle hugga Tumsо med en kniv. Nej, men Когда мы были первый раз в Швеции. När vi var första gången i Sverige. jag förstår det. Это я понял. Men i samtalet med den här mannen med tröjan, В разговоре-то с этим человеком в свитере. vad sa du till honom? Gick du med på att du skulle hugga kniven i Tumsu? Вы пошли на то, чтобы воткнуть в Тумсо нож в Да. разговоре с ним? Да, я твердо сказал, что я сделаю то, что от меня просят. Jag sa att jag ska göra det som jag blir ombedd att göra. Och vad var det du hade blivit ombedd att göra? Так а что он вас попросил сделать? Убить ножом. Att mörda med kniv. Okej. Och varför sa du så till den här mannen? А почему вы ему так сказали? Потому что до того, как этот человек пришел, Имран мне сказал, чтобы я соглашался на все. Därför att innan han skulle komma så sa Imran att jag skulle gå med på allting. Ja. Men hur var din avsikt? Var din avsikt då när du sa till honom att du också skulle göra det? Так а в результате-то, когда вы согласились, вы сказали ему, что вы это сделаете, а план-то у вас был? Или нет, вот так, намерение у вас было это сделать? Намерения у меня не было. Nej, jag hade inte för avsikt. Я с самого начала знал, что я не способен на убийство, и я не буду брать на себя такой грех. Nej, men jag sa ju, jag visste med mig redan från början att jag inte är kapabel att utföra någon mord och jag tänker inte ta på mig en sån synd. Но именно тогда, находясь в квартире, я ни о чем не думал. Men då när jag befann mig i lägenheten, jag tänkte inte på något. Я только смотрел на дверь и Jag bara tittade på dörren. боялся, чтобы она не открылась, чтобы никто не зашел туда. Потому что за дверью стояли 2 человека еще. Och jag var rädd att dörren inte skulle öppnas och ingen skulle komma in för att det var ytterligare 2 personer som stod bakom dörren. Mm. Vad var du rädd skulle hända om du sa till den här mannen att jag är fel person, jag kan inte göra det här, det finns inga möjligheter för mig att utföra det här? А чего вы боялись? Вот если бы вы сказали ему, что я не тот человек, вы выбрали неправильного человека, я этого делать не буду, Меня бы убили. då skulle jag blivit mördad. Мне неоднократно Имран говорил, что эта информация стоит очень огромных денег. Och Imran har sagt vid flera tillfällen att den informationen kostar väldigt mycket pengar. Vilken information då? Какая информация? О том, где находится Тумсо. Angående var Tumso befinner sig. Okej.
De telefonkontakter som lades in i den telefon du sen fick i Moskva, Контакты, которые были закачаны в этот телефон, который вам дали в Москве, vem la in de kontakterna? Det är bara 4 stycken. там 4 всего контакта. Кто их туда закачал? Когда мне Имран привез первый раз телефон, этот Samsung, När Imran kom för första gången med den här Samsung-telefonen, он сказал, что я сам должен установить все приложения, которые нужны. han sa att jag ska själv ladda ner alla appar som skulle behövas. Ну, я ничего не делал этого. Men jag gjorde inte det. И в один из дней он приехал и задал мне вопрос. Sen kom han någon dag och ställde en fråga. Настроил ли я телефон? Har du lagt in allting i telefonen? Har du fixat det med telefonen? Я сказал, что нет, и он его забрал. Då sa jag nej och då tog han telefonen ifrån mig. Потом он мне привез телефон, в нем уже были установлены все программы, и Sen kom han tillbaka med telefonen och då fanns alla program nedladdade. был один телефонный контакт. Этот контакт, как он сказал, его контакт. Och då sa, det fanns bara en telefonkontakt och då sa han att det är han. Okej, för det finns VAR är inlagd, Vasilij är inlagd, din flickvän är inlagd och din hyresvärd är inlagd. Och då undrar jag, vem la in VAR och Vasilij? Нет, ну подождите, в этом телефоне есть 4 контакта. Вар, Василий, ваша девушка и ваш домовладелец. А вот этого Вара и Василия кто туда закачал? Вот именно Василий — это Имран. Василий är Imran. Вар и моя девушка, эти номера я записал, когда были мы возле аэропорта. Vars kontakt och min flickvän, de har jag lagt in när vi befann oss vid flygplatsen. Så då la du själv in VAR och flickvännen medan Imran la in Vasilij som sig själv? Значит, я так понимаю, правильно я понял? Имран туда внес контакт Василия, и это был он, а вы туда внесли потом Вара и вашу девушку. Да, но номер Вара продиктовал мне он. Vars nummer har han dikterat för mig. Девушки номер я сам внес. Och min flickväns telefonnummer har jag lagt in själv. Номер того человека, у кого я снимаю квартиру, я внес уже здесь, в Швеции. Och hyresvärdens kontakt har jag lagt in redan efteråt här i Sverige. Потому что он связался с моей девушкой и сказал, что ему срочно нужно, чтобы я вышел с ним на связь. För att han kontaktade min tjej och sa att jag behöver kontakta honom så fort som möjligt. Она мне скинула его номер, и я ему позвонил. Och då skickade hon hans nummer till mig och så ringde jag honom. Okej. Понятно. Då går vi över till Gävle. Так, ну Ja. давайте тогда перенесемся в Gävle. Ursäkta Ja. alla, jag tänker vi har hållit på här rätt länge. Det är Ja. viktiga detaljer. Om Так, тут очень важные подробности. Мы уже orkar du очень давно Vill du ha en сидим. paus? Может быть, перерыв, Руслан? Det går bra. Перерыв хотите? Ja, men då. Nej, Det- en paus. Han vill ha en paus. Пауза. Paus. Ja, Och sen har vi det här vittnet sitter och väntar på videon i Gävle. Ska vi ta vittnet? Paus, vittne. Ja, jag tror det. Röst. Давайте в таком порядке. Перерыв, потом свидетели, потому что нас свидетель ждет по видеомосту в Евле, а потом продолжим. حاليا Nu så. Då tänkte jag höra med dig, när du var i Gävle och hade kontakt med VAR så berättade du att VAR sa
att Tumsu skulle lämna sin lägenhet och göra någonting, förklarade vad Tumsu skulle göra. Когда вы были в Евле, у вас был контакт с Варом, то вы сказали, что Варом сказал, что Тумсу выйдет из квартиры, что нужно было что-то такое сделать. Он сказал, что именно Тумсу собирался сделать. Тумсо собирался куда-то ехать. Han skulle bara åka någonstans. Och kom du ihåg vart han skulle åka? Skulle han vara i Gävle eller skulle han åka iväg någonstans? Помните, куда он должен был ехать? В Евле или куда-то еще? Он должен был ехать куда-то в аэропорт. Ja, han skulle åka någonstans till flygplatsen. Och kom du ihåg vad VAR sa att han skulle göra på flygplatsen? Но вы помните, что Вар сказал о том, что он должен был делать в аэропорту? Он должен был встретить друга. Han skulle möta upp en vän. Och kom du ihåg någonting mer som han sa? Что-нибудь еще помните? Нет, Nej? Och sen så undrade jag, fick du några instruktioner angående vilken våning som Tumsu skulle bo på i den här porten? Дали какие-то указания по поводу того, на каком этаже Тумсо живет в этом подъезде? мне дали указание, мне назвали квартиру только тогда, непосредственно в день нападения. Så jag fick instruktioner, jag fick veta vilken lägenhet det var just den dag då jag skulle överfalla honom. Och vilka instruktioner fick du? Какие он дали указания? Какой именно день? Я не могу Vilken понять. dag exakt syftar du på? Jag förstår inte riktigt. Nej, jag förstår. Den 26 februari så har jag förstått att du har varit uppe vid lägenheten 2 gånger. Den andra gången slutade med att du kom in i lägenheten, men den första gången då undrar jag om du fick några instruktioner så att du visste var i huset du skulle gå. Ну, 26 февраля вы, я так понимаю, были рядом с квартирой 2 раза. Во второй раз вы зашли в квартиру. Вот в первый раз, когда вы там были, у вас уже были указания, в какую квартиру вы должны войти? Да, он мне написал, что поднимаешься на 2-й этаж и квартира справа. Ja, han skrev till mig, du ska 2 trappor upp, lägenheten ligger till höger. Поэтому я поднялся на 2-й этаж и пошел сразу вправо. Och därför gick jag 2 trappor upp och sen gick direkt till höger. Ja. Och var du inte orolig för att, visste du var i lägenheten som Tumsu skulle vara någonstans? А вы знали, где именно в квартире находится Тумсо? Он написал, что комната справа находится. Han skrev att rummet ligger till höger. Var du inte orolig för att Tumsu skulle vara vaken och kunna attackera dig? Но вы не переживали, что, может быть, Тумсо не спит, и сможет напасть на вас? Я тогда не было у меня никакого плана, потому что я не ожидал того, что мне придется идти на квартиру. Så jag hade ingen plan då, jag hade inte förväntat mig att jag skulle behöva gå in i lägenheten. Tänkte du säga någonting? Что ты хотел сказать? Это все произошло просто в очень короткий промежуток времени, когда мне написали, что мне нужно идти в квартиру. Det hela tog väldigt kort tid, det gick väldigt fort. Man skrev till mig att jag skulle till lägenheten. Я писал этому человеку, что, может быть, не стоит это делать в квартире. Och så skrev jag tillbaka till den personen, kanske det inte är värt att göra det just i lägenheten. Он настаивал на своем и сказал, чтобы я шел именно в квартиру. Han insisterade och skrev att jag skulle bege mig till lägenheten. И я был в таком состоянии, что я не планировал никакой, как я убегу с этой квартиры. Jag var i sådant skick att jag inte ens planerade någonting, inte ens hur jag skulle ta mig ut från lägenheten.
Я точно знал, что мне нужно сделать все так, чтобы выглядело, что я pытался сделать. Så jag visste ju exakt att jag skulle göra allt för att det skulle se ut som om jag hade försökt att göra någonting. Mm. И я не мог во время борьбы с Тумсо сказать ему, давай остановимся, потому что я знал, что в квартире есть еще один человек, и Men under brottningsmatchen med Tomso kunde jag inte säga till honom nu slutar vi, för jag visste att det fanns en person till i lägenheten. Mm. Vad jag är på jakt efter, och jag vill inte släppa dig ännu Ruslan, var det inte så att du hade fått information om att Tumsu låg och sov när du kom till lägenheten? Я не хочу это просто оставлять, и что я хочу выяснить у вас, Руслан, разве вы не получили информацию о том, что Тумсо на тот момент в квартире спал? он написал так. Han skrev följande. Этот человек по ночам работает, и, скорее всего, он спит. Den här personen brukar jobba på nätterna, med all sannolikhet sover han. Nu hörde inte jag riktigt vad jag tolkat som. Jag har сказал переводчик. Den här personen brukar jobba på nätterna och nu sover han med all sannolikhet. Berättade var också att det skulle vara en kvinna inne i lägenheten? А Вар вам рассказал о том, что в квартире должна быть еще и женщина? Да. Ja. Vad sa han om kvinnan? А что он про женщину вам сказал? Что после того, как я убью Тумсо, я должен избить женщину. Att efter det att jag dödat Tom så skulle jag misshandla kvinnan. Ну, и он добавил, что не перестарайся, она тут ни при чем. Men han la också till inget övervåld, hon har inte med saken att göra. Förklarade var någonting om att den här kvinnan skulle hjälpa dig att komma in i lägenheten? Ну, Вар вам объяснял что-нибудь по поводу того, что женщина должна помочь вам войти в квартиру? Он написал, что женщина откроет дверь. Han skrev att kvinnan skulle öppna dörren. Ну и при этом он написал, что я должен постучать в дверь и сказать, что я из полиции. Men samtidigt skrev han att jag skulle knacka på dörren och säga att jag kommer från polisen. Och då skulle kvinnan öppna dörren åt dig? И тогда женщина должна была открыть вам дверь. Как он говорил, да. Som han sa, ja. Jag förstår. Понятно. Och sen sa han också att Tumsu skulle vara till höger i lägenheten. Еще он нам сказал, что Тумсо будет в квартире справа. Да. Ja. Och att Tumsu troligen skulle sova. И что, скорее всего, Тумсо будет спать. Да, что справа находится кровать. Ja, att sängen ligger till höger. Okej. När du sen kommer in i lägenheten och du går fram till sängen, är Tumsu vaken eller sover han då? Потом, когда вы зашли в квартиру, подошли к кровати, Тумсо спал или не спал? Он спал. Han sov. Och då låg han och sov, om jag förstår det rätt, på höger sida i sängen. Om man tittar på sängen. По höger sida av сängen. På sängens högra sida. Ага. То есть, если я правильно понял, когда вы зашли, он спал на правой стороне кровати. Если смотреть на кровать, то да, с правой стороны. Ja, om man tittar på sängen så ja, på höger sida. Och när du utdelar det här slaget som du beskriver, var är du då i lägenheten? Är du i sängen eller står du bredvid sängen? Когда вы нанесли этот удар, который вы описали, где вы находились в квартире? Вы стояли в кровати? Я стоял на полу, согнувшись. Jag stod på golvet och böjde mig. Och var stod du var i rummet stod du när du slår honom? Когда вы ударили, где в комнате вы находились? У изголовья кровати, где он лежал.
Vid sängens huvudända där han låg. Och du har inte suttit i sängen då på den här personen? То есть вы не сидели в кровати, не сидели на этом человеке? Нет. Nej, nej. Och vad är din plan? Eller först ska jag fråga, i vilket skede tog du ut hammaren ur bilen? Ну, какой у вас... Нет, сначала спрошу так. На каком этапе вы вынули молоток из машины? Я не совсем понял Jag вопрос. förstår inte riktigt frågan. När tog han ut hammaren ur bilen? Han har varit utanför lägenheten 2 gånger. Har han haft med sig hammaren? Alltså, när tog han med sig hammaren från bilen? То есть вы были у двери этой квартиры 2 раза. Тут, когда вы вынули молоток из машины? Когда пошел первый раз? Det var när jag gick dit första gången. Okej. Och hur gick dina tankar här när du står med hammaren bredvid sängen? Vad hade du tänkt göra då? Как вы рассуждали, когда вы стояли с молотком около кровати? Что вы собирались делать? Как я думал на тот момент, что я нанесу ему один удар, он от этого удара проснется, вскочит с кровати и бросится в дальний угол. Som jag trodde då så skulle jag utdela ett slag. Han skulle vakna av det slaget. Han skulle hoppa upp från sängen och rusa längst in i hörnet. Och vad skulle du göra då? А вы бы что сделали? У меня вообще было намерение убежать, но на тот момент мне нужно было, чтобы все выглядело, что я пытался. Så egentligen hade jag för avsikt att fly, men just då behövde jag se till att allting skulle se ut att jag hade försökt. Som jag hade försökt. Но в тот момент, помимо Тумсо, в квартире находился еще один человек. Men just då så fanns det en person till i lägenheten förutom Tomso. Я на самом деле не знал, как мне что точно делать. Så egentligen visste jag inte riktigt vad jag skulle göra. Men jag måste ändå fråga, varför väcker du inte Tomsu och berättar vilken situation du har hamnat i? Я должен спросить все-таки, почему же вы не разбудили Томсо, не объяснили, в какую ситуацию вы попали? Я не знаю человека, во-первых. För det första så känner jag inte personen i fråga. Не знаю, как он отреагировал, как бы он отреагировал в этот момент. Så jag visste inte hur han skulle reagera i det ögonblicket. И я не знал и до сих пор не знаю, какую роль играет женщина. Och jag visste inte, jag vet fortfarande inte vad kvinnan hade för roll i det hela. Så din tanke var att du skulle använda hammaren när du tog med den för att du skulle slå Tomsu? То есть, когда вы взяли свой молоток, у вас была мысль, что вы ударите им Томсо. Да, я нанесу ему 1, максимум 2 удара. Ja, jag skulle utdela 2 slag på sin höjd mot honom. Hur gick dina tankar kring kvinnan? А по поводу женщины, что вы думали? По поводу женщины я вообще ничего не думал. Så när det gäller kvinnan så tänkte jag inte alls på henne. Потому что на женщину, я знаю себя, у меня рука на женщину не поднимется. Så jag känner mig själv och jag vet att jag inte kan bära min hand på en kvinna. Tänkte du att den här kvinnan kunde vara inblandad i det här angreppet på något sätt? Но вы думаете, что женщина каким-то образом замешана в нападении? У меня было много мыслей в голове. Jag hade många tankar i huvudet. Tänkte du att den här kvinnan kunde vara inblandad i det här på något sätt? Но вы думали, что женщина каким-то образом может быть замешана во всем этом? Да, думал. Ja, det tänkte jag. Varför tänkte du så? А почему вы так думали? Потому что от этих людей можно ожидать всего, что угодно. Eftersom man kan vänta sig vad som helst av de här personerna. Я имею в виду тех людей, которые вынудили меня ехать сюда.
Och jag syftar på den personer som tvingat mig att komma hit. Okej. När du sen slår det här slaget så förstod jag det som att du står bredvid sängen på höger sida, slår slaget och sen så hoppar Tumsu över till andra sidan, det vill säga till den vänstra sidan. Har jag förstått dig rätt? Дальше вы стояли рядом с кроватью с правой стороны. Если я правильно понял, вы нанесли один удар, от которого Тумсо подскочил и переместился на левую сторону кровати. Я правильно понял? Да, он отпрыгнул в ту сторону, как раз где на spinke kровати его kровь. Så han hoppade ju upp och bort till den sidan av sängen där det finns blod på sänggaveln. Mm. Och att i den rörelsen så ska han samtidigt ha kunnat sparka dig på sånt sätt att du ramlar över honom på sängens vänstra sida. Во время этого движения каким-то образом он вас ударил ногой так, что вы упали на него, на левую часть кровати. Прямо на него, да. Ja, direkt på honom, ja. Så att du står på den sängens högra sida och ramlar över honom när han ligger på den vänstra sidan. То есть вы стояли с правой стороны от кровати, но упали на него, когда он оказался на левой стороне кровати. Да. Ja. Förstår du att det är ganska svårt att tro att det har kunnat gå till på det sättet? Вы понимаете, очень сложно поверить в то, что на самом деле все так было. Это было именно так. Men det var verkligen så. Och du är också säker på att du har slagit honom bara en gång i huvudet och det var mitt på huvudet. И вы тоже уверены в том, точно уверены в том, что вы ударили всего один раз по голове, причем посередине головы. Да, в этом я уверен на 100%. Ja, det är jag 100% säker på. Я знаю, почему он думает, что я наносил ему еще удары. Och jag vet varför han tror att jag utdelade flera slag mot honom. Потому что когда на кровати он сидел на мне, я лежал на спине, я молотком держал его. Я острую часть упер ему в затылок, и я его держал двумя руками. Och varför alltså det beror på att när jag låg på rygg i sängen och han satt ovanpå mig så höll jag hammaren mot hans bakhuvud. И что за молотком? Острой частью упер в затылок и держал. Så det var den vassa delen av hammaren som var mot hans bakhuvud och så höll jag i honom med båda händerna. Och har du någon förklaring till att de skador som Tumsu Abdurakhmanov har i pannan, var skulle de komma ifrån? Menar du utifrån din egen berättelse? Исходя из вашего рассказа, как вы можете объяснить те повреждения, которые были у Тумсу Абдурахманова на лбу? Я не знаю. Jag vet inte. Повреждения, если у него есть шрам, можно сравнить, какие шрамы остаются после удара молотком и какие шрамы остаются от чего-то другого. Så om han har ärr kvar så kanske kan man jämföra vilka ärr som blir kvar efter ett slag med en hammare och efter ett slag med något annat. Мне кажется, что когда мы падали с кровати, что он ударился в пол просто. Så jag tror att han slog sig mot golvet när vi ramlade ur sängen. Hur skulle det gå till? А как это еще могло получиться так? Я не знаю. Det vet jag inte. Мы вместе упали на пол. Så vi ramlade på golvet tillsammans, han och jag. Ja, hur gick det till när ni ramlade i golvet? Ну и как это падение на пол происходило? Я не помню каждого движения. Så jag minns inte varenda rörelse. Och när du berättar att när du går in
Det ska jag fråga. När du går in i lägenheten så ser du den här kvinnan i lägenheten och sen så står det att hon sprang. Sprang hon in i lägenheten eller ut ur lägenheten? То есть вы рассказали, что когда вы зашли в квартиру, вы увидели женщину, что женщина побежала. Она побежала вглубь квартиры или она выбежала из квартиры? Куда она побежала? Я не видел, куда она побежала. Я увидел только силуэт. Всё. Jag såg inte vart hon sprang. Jag såg bara en gestalt, en silhuett. Ja, jag tyckte du sa när du berättade om det att hon sprang. Ну, по-моему, вы сказали, когда рассказывали об этом, что она побежала. Ну да, потому что на моем пути ее не было. Ja, för hon var inte i min väg så att säga. Nej, och vart sprang hon då? И куда она побежала? Я не видел, куда она побежала. Jag såg inte vart hon sprang. Но она не из квартиры побежала. Men inte ut från lägenheten. Hon sprang inte ut från lägenheten och hon sprang inte i din väg. Så vart tog hon vägen då? То есть она не побежала из квартиры, но и у вас на пути она тоже не бежала, так на вашем пути она тоже не бежала, так куда же она побежала? Я не знаю. Det vet jag inte. Och du är alldeles säker på att du inte har skadat henne, slagit till henne eller skadat henne på något annat sätt? И вы точно уверены в том, что вы ее не били, никакой другой вред ей не причиняли? Нет, я ее не трогал. Nej, jag har inte rört vid henne. Nej. Я даже до суда ее лица не видел. Så för rättegången har jag inte ens sett hennes ansikte. Nej. Du, vem är det som sparkar dig i huvudet när du berättar att när du låg ner så var det någon som sparkade dig i huvudet? Var det Tumso eller var det någon annan som gjorde det? Вы сказали, когда вы уже лежали, то кто-то вас ударил ногой по голове. Это был Тумсо или кто-то еще? Нет, это был посторонний человек. Nej, det var en främmande person. Okej. Nu är ju det här över. Var du, är du orolig för någon säkerhet nu idag? Но сейчас все это уже закончилось. В настоящий момент вы переживаете за вашу безопасность? Да. Я. Och vem är du orolig för? И кого вы боитесь? Я переживаю не только за свою безопасность, и угроза также существует для моих близких. Så det är inte bara min egen säkerhet som jag är orolig för det finns ju även en hotbild mot mina närstående. Ja. Моей жене, когда я с ней разговаривал первый раз, находясь в СИЗО, När jag pratade med min hustru första gången när jag satt häktad, позвонил человек и представился, что он из шведской полиции. она вам рассказала это. Человек ей позвонил, Så en person hade ringt henne och presenterat sig som en polis från Sverige. ну это она мне рассказала. Så det var hon som berättade om det för mig alltså. Он ее расспрашивал, что она вообще знает, рассказывал ли ей что-нибудь. Och han frågade ut henne om vad hon överhuvudtaget visste, om jag berättat någonting för henne. И я убедился в том, что я сделал правильно, что я ей ничего не рассказал. Это, я уверен, что это звонили те люди. Och då försäkrade jag mig om att jag hade gjort rätt som inte berättat om någonting för henne. För jag är ju säker att det var de där personerna som ringde henne. Потому что полицейский, который присутствовал при этом разговоре здесь, в СИЗО, он сказал, что не может быть такого, чтобы шведская полиция звонила твоей жене. Eftersom den polis som var med under samtalet från häktet, han sa till mig att det är en omöjlighet att svenska polisen skulle ha ringt och pratat med din hustru. Okej, men utifrån de samtal som du har haft efter att du blev häktad, har du fått någon indikation på att någon närstående har råkat illa ut med anledning av det här? Уже после того, как оказались в СИЗО и звонили своим близким, какие-то намеки на то, что кто-то из них пострадал из-за этого, были? То, что пострадал, не было, но
Отец мне, Отец. да, отец, М, разговаривал со мной так, когда, никогда он так со мной не разговаривал. Он меня просил прям, пожалуйста, Руслан, думай, что говоришь. Inte så att någon råkat illa ut. Däremot så när min far pratade med mig så pratade han med mig på ett speciellt sätt. Han hade aldrig pratat med mig på det sättet förut. Han sa snälla Ruslan, tänk på vad du säger. Var det så din pappa sa? Det var en pappa som sa. Да. Ja. Okej, och nu vill du inte åka tillbaka till Ryssland? То теперь вы не хотите ехать обратно в Россию? Нет. Nej. Och varför vill du inte det? А почему не хотите? Я скажу так, что я лично думаю, что за этим не стоит ни Кадыров, ни кто-то из его приближенных. Alltså jag kan säga som så. Jag tror inte personligen att det är Kadyrov eller någon av hans närmaste som står bakom det här. Но Men и те люди, кто отправил меня сюда, в Швецию, и я подставили Кадырова, и он этого не оставит, это точно. de personer som skickat mig hit till Sverige och jag själv, vi såg ju till att vi satte dit Kadyrov. Så han kommer inte bara att lämna det sådär. Så varför vill du inte åka tillbaka till Ryssland? Так почему не хотите ехать обратно в Россию? Потому что по возвращению в Россию меня либо убьют, в лучшем случае, либо я проведу всю жизнь в тюрьмах, либо будет что-нибудь еще. Это будет 100%. Eftersom när jag återvänder till Ryssland så kommer jag att dö och det är som den bästa möjligheten. Eller så kommer jag att tillbringa hela mitt liv i olika fängelser eller så kommer det att hända med något annat och det är 100%. Så du är idag inte orolig för dina släktingars säkerhet? То есть в настоящий момент вы не переживаете за безопасность ваших родственников? Переживаем. Jo, det är jag. Men hur ska du skydda dem om du ska vara kvar här i Sverige? Ну как же вы собираетесь их защищать, если вы останетесь в Швеции? Если я честно скажу, я пока не вижу будущего своего. Я не знаю, как я буду жить дальше. Ja, för att vara ärlig så kan jag säga att jag inte vet hur min framtid kommer att se ut nu. Jag vet inte hur jag kommer att leva i fortsättningen. Då stannar jag där. Men ja, kör. Ja, можно задать вопрос. Представитель потерпевшего, пожалуйста. Tack. Спасибо. Vi tar vid där du och åklagaren slutade precis, Ruslan. Мы продолжим с того момента, на чем остановился прокурор. Varför skulle du komma och tillbringa massa tid i olika fängelser Почему вы сказали, что вы проведете много времени в разных тюрьмах i Ryssland? в России? Потому что методы наказания у российской власти есть разные. Eftersom ryska myndigheter har olika straffmetoder. Berätta mer. Более подробно, пожалуйста. Тех людей, кто меня сюда отправил, и в том числе меня, 100% накажут за то, что все вышло то, что вышло. De personer som, det är 100% säkert att de personer som skickade mig hit och jag själv kommer att bli straffade för att det hela gick som det gick. А как они накажут, я не знаю. Hur vi kommer att bli straffade, det vet jag inte. Skulle du bli det även om du avtjänat straff här i Sverige? То есть вас накажут, даже если вы отбудете срок наказания в Швеции. Да. Ja. Och de här personerna som ligger bakom som ska straffa dig, säger du. Varför menar du att de skulle ha makten att straffa dig på det sättet? А вот эти люди, которые вы говорите, что вас накажут, откуда у них есть власть, чтобы вас наказать?
Я на самом деле думаю, что их либо уже нет в живых, либо они где-нибудь сидят в тюрьмах. И накажут не они, а накажет кто-нибудь из подчинения Кадырова. Jag tycker i själva verket att de här personerna kanske inte ens lever numera eller sitter i fängelser, men jag tänker att de som kommer att straffa mig, det är Kadyrovs närmaste krets. Но если эти люди живы и у них все хорошо, то накажут эти люди. Men om de lever så kommer de att straffa mig. Men så då menar du att Kadyrovs närmaste krets är inblandad på något sätt då? Eller hur ska jag förstå det? För du sa förut att de inte trodde på det. Подождите, что-то я запутался. Вы вроде сказали, что вы не считаете, что Кадыров и его окружение в этом замешано, а сейчас говорите, что они вас накажут. Так получается, что они замешаны? Я не утверждаю в том, что они замешаны. Я сказал, что и я, и те люди, кто меня сюда отправил, мы подставили Кадырова. Nej, Весь мир начал показывать в его сторону пальцем. det är inte det jag säger. Jag säger att jag och de personer som skickade mig hit gjorde så att man har ställt till det för Kadyrov genom vårt agerande. Alltså hela världen tänker att det är han som är inblandad. Om vi backar till lägenheten i Grozny, när du har det här mötet med personen som har en poliströja på dig som du beskriver. Давайте вернемся в Грозный, и когда между вами, вот этим человеком в кофте полицейского, происходит разговор. Uppfattade du honom som någon slags polisman då, eftersom du beskriver att han har poliströja? Вам-то как показалось, это полицейский был? Я думаю, что это был офицер. Jag tror att han var officer. Vet du någonting om vilken grad han hade? А что вы знаете по поводу того, в каком чине он был? Не знаю, в каком чине. Det vet jag inte. Han sa ingenting om vilken grad han hade. Он ничего не Han говорил, да, по поводу своего звания? Нет, Nej. ничего не говорил. Nej. Он о себе вообще ничего не говорил. Han sa överhuvudtaget ingenting om sig själv. Mm. Mhm. Nämnde han någonting mer om vem som stod bakom det här? А он упоминал что-то по поводу того, кто за этим всем стоит? Нет. Nej. Förstod du på något sätt vilken typ av behörighet han hade att begära sådana här saker av dig? Поняли ли вы, у него-то были какие-то возможности или ему кто-то давал правомочия чего-то требовать от вас? Я уверен точно в одном, что этот человек пришел от кого-то. Jag är helt säker att den här personen agerade på någon annans befallning. Hur är du säker på det? Почему вы в этом уверены? Потому что в разговоре он не говорил «я», он говорил «мы». Därför att han sa aldrig ja, han sa vi. Также он сказал, когда я сказал ему, что я сделаю все, что от меня требуется, он сказал «хорошо, я передам старшим». Och när jag sa okej, men jag gör så som det har sagt, så sa han bra, då kommer jag vidarebefordra det till de som står över mig. Sa han vem som stod över honom? А сказал он старший, это кто? Старшим Вот он. в множественном числе. Он сказал, кто эти старшие? Нет, не сказал. Nej, han sa inte det. Men det var tydligt att det fanns någon som stod över även honom för det. Но
Это было совершенно очевидно, что старшие какие-то там были замешаны. И я. Hur gammal var den här mannen? Сколько лет было этому человеку? Не знаю, я даже примерно не скажу. Det vet inte jag. Kan inte ens säga på ett ungefär. Var han ung eller var han medelålders? Молодой, среднего возраста, Среднего возраста. medelålders. Ja. Om vi pratar lite om Imran Kashganov. Так, давайте тогда поговорим про Имрана Кашканова. Och den här verksamheten som du har anlitat honom för. И вот это вот та причина, по которой вы к нему обратились. Framstod det för dig som det var en laglig verksamhet? А как вам казалось, он-то занимается легальной деятельностью? Когда я к нему обращался, я знал, что он занимается нелегальной деятельностью. När jag vände mig till honom så visste jag att han håller på med någonting som inte är lagligt. Если бы в России работали законы, такой деятельности, как у него, не было бы. Om i Ryssland skulle vi ha fungerande lagar så skulle inte hans verksamhet inte behövas. Så du visste att han använde någon form av olagliga metoder när han drev in de här pengarna åt dig som du sen fick tillbaka hälften av? То есть вы понимали, что когда он будет выколачивать эти деньги, которые вы потом получили, или точнее половину которых вы получили, вы понимали, что действует он незаконными методами. Да. Ja. Visste du någonting mer om hans verksamhet? А что-то еще вы знали по поводу его деятельности? Нет, Nej, ничего. inte något mer. Ni hade känt varandra 3-4 år uppfattade jag. Правильно я понял, что вы знакомы где-то 3-4 года, Stämmer det? да? Ну, если еще приплюсовать 8 месяцев, которые я нахожусь здесь, то около 5 лет, не больше. Om man plussar på de här 8 månaderna som jag har befunnit mig här så blir det omkring 5 år. Och när han kommer till dig med det här uppdraget om att börja filma någon person, uppfattar jag rätt då att du inte visste vem det var vid det tillfället? И когда он обращается к вам с предложением вот снимать этого человека, правильно я понимаю, что на тот момент вы не знали, кто это? Нет, не знал. Nej, det visste inte jag. Uppfattar du själva uppdraget som något olagligt eller märkligt? Показалось ли вам, что эта просьба или это задание, оно незаконное, ну или, по крайней мере, странное? Странным мне не показалось. Jag tyckte inte det var märkligt. Varför tyckte du inte det? Почему? Потому что я знал сферу деятельности Имрана, и мне не показалось это странным. Därför att jag visste vad Imran håller på med och därför tyckte inte jag att det var märkligt. Så du vet att Imran sysslar med olaglig verksamhet och ändå så tycker du inte att det här är märkligt? Hur ska jag förstå det? Я вот не очень понимаю. То есть вы знаете, что Имран занимается незаконной деятельностью, и вам это не кажется странным? Нет. Nej, jag tycker inte det. Он не, насколько я знаю, он не забирает насильно деньги, он никого не бьет. Alltså vad jag förstod så det är inte så att han misshandlar någon för att de här personerna skulle betala pengarna. Så han gör inte det med tvång. Они едут к должнику, с ним просто разговаривают, и тот отдает деньги. De åker till gäldenären, pratar med gäldenären och då lämnar gäldenären pengar. Men du sa nyss på min fråga att du uppfattade det som att det inte var laglig verksamhet. Вы что только что сказали, что это незаконная деятельность? Это незаконная деятельность. Det är olaglig verksamhet.
Och då ställer jag frågan igen. Trots att du vet att Imran sysslar med sån här olaglig verksamhet, så finner du ändå ingen märkligt i att du får ett uppdrag i att åka till ett annat land och kartlägga en person som du inte vet vem det är? Так, еще раз задам вопрос. Значит, вы знаете, что Имран занимается незаконной деятельностью, и тем не менее вы получаете задание поехать в другую страну и следить там за человеком, и вам не кажется это странным? Нет, не кажется. Nej, jag tycker inte att det är märkligt. Uppfattar jag rätt att det var 10 000 euro du skulle få för uppdraget så här långt? Правильно я помню, что за это вы должны были получить 10 тысяч евро? Да. Я. Är inte det märkligt i sig? А это вам не казалось странным? Нет. Nej. Varför inte? Почему? Потому что он сказал, что человек должен крупную сумму денег. Därför att han sa att den där personen är skyldig en stor summa pengar. Var det inte märkligt att du skulle få betalt i euro? Jag menar, du bor ändå i Ryssland och där har man rubel som valuta. А не показалось ли вам странным, что вам заплатят в евро? Ну, вы же живете в России, а в России используются в качестве валют рубли. Нет, не показалось. Nej, jag tyckte inte det. När du sen är i Sverige första gången så förstår jag att det här uppdraget ändras. Att det är då som Imran första gången nämner att personen ska mördas. Är det rätt uppfattat av mig? Скажите, пожалуйста, правильно я понял, что когда вы приезжаете в Швецию первый раз, тогда меняется характер этого задания, и тогда первый раз Имран говорит о том, что человека надо убить? Да. Я. Och anledningen till det var? А причина этого? Как он сказал, что Тумсо собирает вещи и собирается уезжать, поэтому нужно это сделать. Som han förklarade det hela var att Tumso håller på och packar sina grejer och planerar att lämna landet och det är därför man behöver göra det. Men det måste finnas en annan bakomliggande anledning. Förklarade inte Imran något sånt? Там же должно что-то стоять за этим. Он ничего больше не объяснил? Нет, ничего нет. Nej, han förklarade inget mer. Jag uppfattade någonting förut om att Tumso var någon form av fiende, eller missuppfattade jag då? Может, я неправильно поняла? Что там было по поводу того, что Тумсо враг? Враг, как он выразился, враг его народа. Ja, det sa han, att han är hans folkets fiende. Och varför är han folkets fiende? А почему он враг народа? Не знаю. Det vet inte jag. De här, vi hoppar bakåt lite ytterligare, när du är på plats i Milano och får en flygbiljett till Köpenhamn skickad till dig, så uppfattade jag att du fick den på e-mail från Imran. Var det rätt uppfattat? Так, давайте перенесемся в Милан. Когда вы находитесь в Милане и получаете от Имрана билет в Копенгаген, я правильно понимаю, что он вам этот билет прислал по имейлу? На Telegram. Nej, han skickade det via telegram. Och med den flygbiljetten hade du inga problem att ta dig vidare till Köpenhamn sen? И у вас не возникло никаких проблем с помощью этого билета полететь в Копенгаген? Проблем с билетом у меня не возникло. Nej, jag hade inga problem med biljetten. Du nämnde tidigare i ditt förhör, du berättade att det var någon nationalitet på det här ID-kortet, Maxims. Kommer du ihåg efternamnet på det? Так, вы упоминали вот это удостоверение личности на имя Максимса. Скажите, пожалуйста, а фамилия какая там была? Педженикс или Пьеникс. Пьеникс, Прдженикс, någonting sånt.
Och när var det första gången du fick höra talas om den identiteten? Первый раз, когда вы услышали это? Я это не услышал, я это прочитал уже в удостоверении. Nej, det är inte så att jag har hört, utan jag har läst det på ID-kortet. Just det. Och när fick du se det ID-kortet? Когда вы увидели первый раз это удостоверение личности? Перед тем, когда мы пошли в гостиницу. Куда пошли? В гостиницу. Strax innan vi skulle komma in på hotellet. Vilket av hotellen? В какую гостиницу? Это гостиница, которая находится не в Стокгольме, которая... Hotellet som inte ligger i Stockholm. Kan det vara det hotellet vid Arlanda? Которое около аэропорта Arlanda? Да. Just det. Hade du då redan fått reda på att uppdraget hade ändrats från rekognosering till mord? На тот момент вы уже знали, что задание изменилось от того, что вы должны были просто следить, до убийства? Да. Ja. Vad tänkte du om att du får ett ID-kort med ditt fotografi och ett annat namn och förmodar annan identitet? Что вы подумали, когда вы увидели удостоверение личности с вашей фотографией, но на другую фамилию? Я был шокирован. Я var chockad. Varför var du chockad? Почему? Потому что в этом удостоверении была моя фотография. Just av den anledningen, det var min bild. Hade du någon instruktion om att använda det ID-kortet och mer? Какие-то инструкции вам были дадены, когда вы должны будете использовать это удостоверение личности? Он объяснил, что это удостоверение для того, чтобы мы могли отдохнуть в гостинице. Han sa att jag ska använda det här kortet för att vi ska kunna vila på hotellet. Vid något annat tillfälle, jag tror att det var när du köpte tågbiljett från Köpenhamn till Stockholm. Då gjorde du det ytterligare någon identitet om jag har förstått det rätt. Eller var det Imran som köpte det åt dig också? А когда покупался från Köpenhamn till Stockholm tågbiljet, Ja. когда покупался билет на поезд из Копенгагена в Стокгольм, использовалось какое-то другое удостоверение личности? Или это делал Имран? Когда я поехал в первый раз, Första gången menar du? Jag tror det. Det var väl när du kom till Köpenhamn första gången som du köpte en tågbiljett till ytterligare ett annat namn. Ну, вроде как, если мне не изменяет память, когда вы приехали первый раз в Копенгаген, билет на поезд был куплен на еще какое-то другое имя. да, но имени я не то, что не помню, я не видел в этом билете имени. Там был просто штрих-код этот квадратный. Det stämmer, men jag vet inte vad var det för namnet, för att det var en sån där fyrkantig streckkod på biljetten. Men var det du som köpte den eller var det någon annan? Вы покупали или кто-то еще? Нет, это мне Имран скинул. Имран har skickat det till mig. Vad tänkte du då när du får en biljett till ett helt annat namn? А тогда, когда вы получили билет на совсем другое имя, что вы подумали? Я не видел там имени в этом билете. Som sagt, jag har inte sett att det är något annat namn på biljetten. Там был только штрих-код. Det var bara den här streckkoden. Tittade du aldrig på biljetten? Вы не смотрели этот билет? Я смотрел этот билет, и я там не увидел ни имени, ни фамилии. Я увидел время отправления и время пребывания. Jag tittade på biljetten, men jag såg inte något namn eller efternamn. Det stod avgångstid och det stod hur lång tid det kommer att ta. Den här berättelsen som du har berättat inför rätten har ju du också berättat om för polisen i stora drag.
И вот этот сегодняшний рассказ, который вы только что рассказали суду, ну, примерно в общих чертах вы точно так же рассказали и в полиции. Berättade du den historien redan från början? Вы с самого начала рассказывали эту историю? Нет, Nej. Varför berättade du inte den från början? А почему вы с самого начала этого не рассказывали? я очень переживал за родных, за родственников. Jag var väldigt orolig för mina släktingars skull, för mina närmaste. Och vad var det för historia du berättade? А что за историю вы рассказали? Я уже точно не помню, что я именно рассказывал, но суть была такая, что Тумсо сам пригласил меня в квартиру и там избил. Nu kommer jag inte ihåg allting i detaljer vad jag berättade, men i stora drag var det att Tumso har själv bjudit in mig i den här lägenheten och misshandlat mig. Mhm. Och var det den historien som du berättade i dina första förhör hos polisen? И это та история, которую вы рассказывали в ваших первых допросах в полиции. Да. Ja. Och vet du vilket förhör eller när i tiden som du berättar den här historien som du har berättat här huvudsakligen i rätten? Скажите, пожалуйста, когда вы начали рассказывать вот эту историю, которая сегодня звучит в суде? Или в середине, или в конце мая. I mitten eller i slutet på maj? Om jag skulle påstå att det är den 13 maj när du har suttit frihetsberövad i drygt 2,5 månad, kan det stämma till då? Если я буду утверждать сейчас, что это произошло 13 мая, то есть через 2,5 месяца после того, как вас задержали. Может такое быть? Да. Ja. Och den här historien som du då hade berättat ditintills, hur mycket hade du och Imran pratat om den? Вот об этой истории, которую вы на тот момент рассказывали, обсуждали ли вы ее с Имраном? Основа, которую я говорил этой истории, да, мне об этом говорил Имран. Jag kan väl säga så här att kärnan i den här historien, ja, det var Imran som har sagt det till mig. Och när sa Imran det till dig? Когда он вам об этом сказал? Это было в Москве. Det var i Moskva. Och vad sa Imran då? Что сказал? Когда я собирался вылетать второй раз уже в Швецию, När jag var på väg till Sverige för andra gången, он сказал, если что-то не так пойдет, либо меня задержат, då sa han att om någonting går snett eller om jag skulle gripas, то я должен говорить, что я в Италии познакомился с девушкой, и в Швеции я езжу по Швеции и ее ищу. då ska jag berätta att jag har lärt känna en tjej i Italien och i Sverige letar jag efter henne. И если меня полиция задержит, Och om jag grips av polisen, либо после нападения, либо во время нападения как-то выйдет, то я должен говорить, что мы случайно с Тумсо встретились на улице, и у нас завязалась драка. antingen efter anfallet eller under anfallet, så skulle jag berätta att Tumso och jag möttes av ren tillfällighet på gatan och då blev det bråk mellan oss. Så det var en del av planeringen mellan dig och Imran att du skulle ha en historia redo om du greps av polisen? То есть это вы запланировали с Имраном, что если вас задержит полиция, то у вас должна быть какая-то история.
Я ничего не планировал, это мне было сказано. Jag har inte planerat någonting utan jag har blivit tillsagd att säga så. Så du har följt den, och då har du följt den tillsägelsen också? И, соответственно, вы не ослушались. Нет, я не ослушался. Ja, jag har lytt. Tack för ordförande, jag har inga fler frågor. Спасибо, госпожа Вот, судья. У меня ну, больше слушай, вопросов Лёша, нет.